Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon och välkomna till Fotbollsmorgons 113:e morgon. Jag heter Axel Nislander och panelen idag, den består av Robin Berglund, Petter Andén och Josefin Kahle. Välkomna alla tre. Tack. Tack. Robin, ja. Vi börjar med dig. Ja, okay. Du har varit iväg någonstans. Jag har varit i Norrland i ett par dagar. Ja. Ja. Och haft det svintrevligt. Ja. Hade du en väldigt dyr gul fjällräven? Vi pratar om det. Hur klär man sig i Norrland för att inte bli lynchad? Så vi valde våra jackor med omsorg. Det var kallt klädda och sa det här är normalt. De pratade i Della-poddarna om att det spelar ingen roll. Norrlänningarna kommer äga dig ändå. Skulle du liksom vara för tunt klädd så kommer det vara jävla söderlänning. Du vet ingenting. Och klär dig för varmt så är det jävla söderlänning. Det är ju inte så kallt. Nej, exakt. Nej, det är... Vi valde att köra bar överkropp i veckan. Hela veckan. Jävla söderlänning. Ja. Jag såg på din Be Real att du också dök upp. Du hade någon form av outfit. Jag var pingvin. Exakt, ja. Pingvin, exakt. Det var ett att du ändå behöver tänka så pass länge under frågan. Be Real, är det en grej? Det är en grej alltså. Jag tycker att det är lite mysigt faktiskt. Ja, det är inte så mycket att göra. Nej, kör det eller? Nej. Men jag har nog frågat dig om du tycker att det är en grej. För jag tänker ungefär, men jag har väl gett upp. Jag gör mina grejer, jag är pingvin ibland. Alltså, det är... Du kör inte Be Real? Nej, jag har inte fastnat där riktigt. Men... Var du där och fått håren då? Jag var där och laddade ner appen liksom. Ja. Mm. Men då är det ju vi som har fel. Men det är mysigt ändå. För att förtydliga vad det är, och kanske så är det att man tar en bild per dag med både fram och liksom bak kameran. Och då ska man får en notis när man ska ta den. För att det då ska vara att det är, man ska vara äkta. Att alltså man ska ta bilden i stunden. Det är ju ett jävligt roligt koncept, det är det ju. Att man inte ska hinna liksom skapa någon... Eller hur kul är det? Men ändå jag håller med, jag fattar hur de sålde in det. Ja. Ett problem var att jag skaffade det på sommaren. Och det var en sån reality check, vilket pissigt liv jag har. Det var 16 dagar i rad, jag låg i soffan. Såhär, nu får jag nog börja göra saker. Ja, man kan ju vänta med att ta bilden. Jag vet, men hur gör man? Men hur länge kan du vänta? Men det motverkar ju hela syftet. Hur kan du vänta så länge? Du kan vänta fram tills nästa notis, tror jag. Ja, okej. Så det är många timmar. Men då kan jag rekommendera Be Late. Du vill ju. Hörrni, det är kul att så många har hittat in till Fotbollsmorgons nya YouTube-kanal. Ni som inte tryckt i prenumerera-knappen än, så se till att gör det för guds skull. Då missar ni inte när vi går live. Dessutom ska vi påminna om att vi har många program på Dobb-TV där vi snackar ännu mer fotboll. Igår hade Nota Fotboll säsongspremiär där vi har en Djurgårdare, en Bayern och en AIK i studion och pratar om Stockholmsfotbollen. Och idag klockan 9 då släpps den stora finalen av Quisaleta. Och dessutom så kommer ett nytt avsnitt av Fantasy TV imorgon. Så det är mycket som händer på Dobb-TV. Finalen. Ni båda var ju med och tävlade under säsongen. Mm. Petter, har du liksom smält in ert uttåg? Ja, så nu håller vi ju på Gurra och Axel. Ja. Dels för att vi då åkte ut mot vinnarna, som vi gjort förut. När Bylund helt sjukt vann. Men också för att Noah är ju, han vill gärna framstå som sympatisk. Men jag tror att han skulle kunna bli direkt äcklig. liksom. På redaktionen om han tar hem den. Rickard och Noah har en sån här nedtonad approach. Men ja. Det är deras mediala bild. Träffar de privat så. Jag har aldrig träffat Rickard privat så att jag har ingen aning. Men Noah. Ja, jag kan fast säga att det blir en rafflande match. Mm-hmm. Så att jag tycker att alla som är nyfikna ska gå in och kolla. Och in på Dobb-TV och teckna din prenumeration nu. Josefin, du har varit i London. Jajamän. Sen senast. Ja. Träffade du Stina Blackstenius där när du var där? Nej. Eller är det bara... Jag gjorde ju aldrig det. Nej. Däremot så gav hon ju mig biljetter till en match. Okay. Och det var ju jävligt kul. Men skit. Okej, ja. Min pingvinstory sjönk. Kreativitet. Det är mäktigt, ja. Så det var härligt att få vara på Emirates igen, för det är en fantastisk arena, och kolla på liksom damerna.
De är ju fan grymma de också. Ja, absolut. Så att, det var härliga två veckor. Och nu vill man ju som sagt, som jag sa innan, tillbaka. För att Arsenal slaktar Premier League just nu. Men vi hoppas att det fortsätter så. Ja, de möter ju Manchester United i helgen. Ja, på söndag. Precis, vad tror du om den matchen? Nej, jag vet inte. Alltså, jag är alltid jättenervös. Men alltså, de är ju i toppform skulle jag säga. Jag tycker att det ser så bra ut. Alltså, första halvleken mot Tottenham här nu senast var ju så jävla bra fotboll. Mm. Så jag hoppas att de... Ja, det är klart de ska vinna liksom. Får se. Ja, för United mötte ju Crystal Palace igår kväll och det blev till slut 1-1. De ledde med 1-0 länge, sen så gjorde Crystal Palace mål i slutet på frispark, en väldigt snygg frispark. Har ni sett hur lite han firar Michael Ollis? Ja, jag undrar om det är jag fattar inte. Du gör ditt livsmål. Ja. Oh, har vi det på klipp eller har vi bara en offside? Man är måste bara till och med om man spelar en frispark direkt i mål, jag måste bara vänta var. Jag vågar inte fira. Nej, man undrar lite om det är någon form av protest eller var. Ja, eller om det bara liksom är den swaggern han vill ha liksom. Han ska vara cool bara. Han valde laid back när han gjorde sin karaktär. Jag tänkte på Thierry Henry som är väl en av de absolut sexigaste människorna. Man vandrar på den här jorden. Han hade väl han log aldrig när han gjorde mål. Typ för att det var något så här, det här är min brödföda. Det är så här okay. Ja, men han firade ju ändå. Alltså det var ju den arroganta knee-sliden liksom. Exakt. Men om man still och gör en rid, då ser man ju bara som att man inte har fattat att det blivit. Men det var väl det Balotelli sa också, att om en brevbärare firar inte när han gett ut post, för att det är jobbet, jag ska göra mål. Det kanske gällande ihop dem, men så är det. Ollis är ju liksom, han hamnar ju mitt emellan, för Balotelli bara liksom fortsatte gå. Han gör ju ändå liksom den här gubben liksom, jag satte en spik på hål 7 på banan liksom. Antingen så får du ju liksom bara stå där. Kan han tro att han har spelat i Manchester United? Att han gör av respekt, men han inte har. Det vore jävligt långt sagt. Nedtonat fyra. Av respekt för mina gamla... Du har inte spelat där. Ja, kanske. Men vi har en bild här på situationen då Casemiro tar ett gult kort också, vilket innebär att han är borta från matchen på söndag. Då. Och jäkla sax han drar till där i det han läget. Han är sen in i den situationen alltså. Så stillbilderna ser alltid lite värre ut. Jag satt och såg den igår och tyckte nog att visst att det fanns en orange ton i det gula kortet. Men gult är nog rätt. Ja, vill jag ändå säga. Det var ju lika, alltså effekten blev ju nästan densamma. För det var ju matchen mot Arsenal på det som såg på spel. Och det är därför, man tog ju Van Gaal sen, han blev helt lik. Nej, vad säger jag? Van Gaal, han tog ju Van Gaal sen. Be real. Han har laddat ner det nu, Van Gaal. Han har riktigt svårt för timing. Nej, men man såg att han blev likblek. För det var ju det som, han insåg ju också att det här var ju det sämsta som kunde hända. Precis, det är som att nu har United-supporterna bara accepterat att vi kommer förlora på söndag. Det här, nu är det över. Ja. Bara för att Casemiro inte längre kommer spela match. Ja, och att det här bara liksom inte löste sig. Alltså, men är det inte då man, det kanske går, att den vinner då? Alltså ibland när någon liksom toppspelare är borta och det känns som att det är då det händer ibland. Mm. Just det. Ja. Att allt går Arsenals väg i den här sekvensen. Och då är det att de vänder på den tecken. Ja. Nej, men och det, som du säger Peter också, att just att de förlorar, eller att det blir kryss. Mm. För det, de hade ju räknat hem den där segern. Och det är ganska mycket som har liksom löst sig lite för United. Alltså, inte någon slags divine intervention. Givetvis är det ju i grund skicklighet och sånt där som ligger till grund för det. Men de har varit på en... De har en streak nu där saker och ting bara faller på ett sätt de vill. Och det här gör inte det. Jag köper argumentet med att allting pekar åt ett håll, då måste det bli det andra, för det har jag tänkt en miljard gånger själv. Men Arsenal borde slipa knivarna, för att de kommer vinna. Ja. Såg du straffsituationen? McTominay? Ja. Vad säger du om den? Nej, jag ser inte att Crystal Palace-spelaren påverkar spelet. Faktiskt. Nej. Kan jag lämna den kommentaren bara som den är? Och så får vi se om någon fattar. Ja. Jag tror att de flesta följer i alla fall United där, förstår vad de menar. Ja. Men det var ju lite annan sport igår också. Det var dels Supercup-final mellan Inter och Milan. Mm. Och sen så var det även handboll. Vad väljer ni där? Om det inte är någonting som ni brinner för, men det är en Premier League-match, det är Supercupen mellan av två italienska jättar, och så har vi en handbollsfight. Man behöver inte vara på någonting av det, men jag var lite så här,
allt var lite semi-intressant. Mm. Så jag visste inte vart det skulle ta vägen lite grann. Men inte handboll jävligt kul att titta på? Alltså jag gör det inte. Ja. Men man har ju hört. Snacka på stan. Jag ser många be reels. Det lät ju jävligt märkligt. Men alltså handboll när jag väl har tittat så är det väldigt kul. För att det går fort och det händer mycket. Det är liksom en jävligt intensiv sport. Mm. Det är ju kul. De få gångerna jag har sett. Alltså när man kollat Sverige liksom. Mm. Ja, det var det. Verkligen. Och så här, i synnerhet när eller så här, landslaget är väl det folk kollar på. Jag vet inte hur många som man måste kolla på handboll på riktigt om man ska följa handbollsligan. Det var kul, eller? Är inte det? Jo, ja. Men jag tänker fotbollen har ju verkligen lyckats med att inte ha B-slutspel och andra rundor och skit. Min hjärna uppfattar bara semifinal och final i handboll. Så där blir jag intresserad. Ja, men det är ju ett allvarligt problem att så här, okej, vi vann gruppen, vad innebär det? Bättre utgångsläge i andra rundan! Och det är svårt att jobba upp geisten. Är så här, vi kostade Kap Verde, vad innebär det? Mm. Inte ett skit. Och det är samma sak att... Vi kände inte ens till att Kap Verde liksom var... Vi tänkte nog att det var utanför ett land. Ja, eller exakt. Som tillhörde ett land. Ja, exakt. Vi är inte med på båten. Galapagos? Nej. Och sen samma sak att ha en supercupfinal mitt i säsongen. Aha. Bara det är liksom lite av en hädelse också. Så att då har man ju inget val mer än att kolla på en halvjummen match från Premier League-fotbollen. Ja. Tyvärr. Björn här på bygget, han har stenkoll på handbollen och följer det noga, så det är bra. Jag får lite uppdateringar då när det är de här mästerskapen. Så han berättade igår att nu är vi inne i mellanrundan, det är de här lagen, det här är förutsättningarna. Så att jag är ändå med på noterna lite grann. Mm. Jag har inte sett någonting, men jag är lite som du Robin. När det liksom, dels så kan jag bara uppfatta kvartsfinal och semi därifrån. Mm. Och det är då också man känner att nu kopplar jag på. Mm. Nu hoppar jag in. Men skulle du behöva liksom, ibland så kan man, skulle du behöva liksom att... Det är voiceover som berättar så här. Det är bra om vi vinner nu. Alltså, ibland kommer in en kommentar. Under matchens gång. Ja, exakt. Vakna Robin. Heja. Ja, det kanske är rimligt. Lite headlines då. Thomas Tuchel ryktas till Tottenham. Den engelska tidningen Evening Standard skriver att Tuchel är sugen på Spurs-jobbet om Conte skulle gå. Det var september 2022 som Tuchel fick sparken av de nya amerikanska ägarna i Chelsea. Hur hade han passat i Tottenham, tror ni? Så är det, Petter. Alltså, spelarmaterialmässigt och taktisk disposition vi har sett honom använda tidigare, så finns det ju förutsättningar att bara sätta igång och köra. Sen blev det så här, Tuchel har nu varit någon form av förvaltare i Chelsea. Han var förvaltare i PSG dessförinnan. Det var väl inte superlyckat i Dortmund, om jag kommer ihåg rätt. Jag vet inte, jag tror Tottenham måste... bygga om på allvar i sommar. Det kändes som att de chansade med Conte för att de hade Kane och Son i sin prime, och då gäller det att ha någon som bevisat kan vinna titlar. Vad betyder förvaltare? Är att man inte får göra sin egen grej riktigt, utan man får bara ta över ett... En gång till. Du sa att du kallar honom förvaltare. Vad betyder det? Nej, men alltså så här, att säg typ sättet som Arteta eller Klopp har byggt om sina respektive lag och skiftat om rätt mycket. Alltså, om man tar en sån som Antonio Conte, är ju 100% förvaltare. Han kommer in till en trupp och ser till att på kort tid göra dem till vinnare. Men rätt ofta så lämnar han i kaos. Och alla är arga. Och det är liksom, det är slut på någon typ av era. Så jag förstår. Och Tuchel, det känns som han har gjort lite samma sak i sina två senaste uppdrag egentligen. Så jag vet inte riktigt hur han skulle vara på att bygga om. För jag tror att Spurs ska casha in på Kane i sommar och börja om från början med, alltså egentligen är det ju synd att Graham Potter tog över hans roll, för han skulle ju ha varit den som tar över Tottenham istället. För att det finns en jävla stabil bas att bygga på. Men det blir säkert okej, okay. Femte plats. Perfekt. Det är där de brukar landa. En annan headline och ett lite småkul rykte som började cirkulera på Twitter igår angående Piqué och Shakiras separation. Det sägs då att Shakira, hon hade sett att någon hade ätit ur hennes jordgubbssyltburk. Väldigt guldlockskt. Under tiden då hon hade varit iväg på resa. Och eftersom hon vet att Gerard Piqué, han är inte jordgubbssylt. Så kunde hon lägga ihop ett och ett och att han hade varit med någon annan under tiden som hon var borta. Och Shakira släppte ju även en disslåt om Piqué för en vecka sedan som snabbt spridde sig, där hon sjunger I'm worth two 22-year-olds.
Piqué dejtar just nu en 22-åring. Och you traded a Ferrari for a Twingo. You traded a Rolex for a Casio. Klockreferensen där. Så att, då har vi liksom funderat lite här på redaktionen. Vad finns det för andra dråpliga händelser som har splittrat kända par? Mm. Till att börja med, kommer ni att tänka på någonting på rak arm? Eller är det... Oh, den här... Jag älskar det här. Det är så skvallrigt, men det känns inte så grisigt ändå. Alltså, det är inte... Det är mest roligt. Ja. Det är inga sextapes, det är inga liksom så här, läckta bilder, utan det är skitsnack och rapplåt. Mm. Det är roligt. Nej, jo, ändå tragiskt. Alltså, det enda som kommer till mig är ju att... jag kommer inte ihåg vad det var som hände, men Britney Spears och Kevin Federlines 72 timmars äktenskap. Just det, de gifte sig i Las Vegas. Ja, och sen så bara ansökte de skilsmässa på riktigt 2-3 dagar senare. Men jag vet inte om det var så dråpligt mer än att det bara var nattjävla svart. Alltså. Ja, nej, och allting är ju i grunden otrohet, men det handlar ju om bara så här, just jordgubbssyltburken. Det finns något dråpligt, ja, det är humoristiskt. Det är väl liksom Agatha Christie liksom koefficienten i det. Mm. Liksom, man ser hur helt plötsligt står hon vid kylen och bara väntar här nu. Vem har ätit min jordgubbssylt? Någon har suttit i min stol. Någon har legat i min säng och ligger kvar. Ja. En liten, jag tror att det rör sig om marmelad. För att... Låt höra. Berätta, ja. Eller gelé. För där skulle jag köpa. Du har en gelé, du har en jämn yta. Du vet att ingen har ätit den. Och sen så ser du liksom en tydlig nivåskillnad. Sylt. Det ska krävas mycket för att jag ska känna igen så här. Var var jag någonstans senast? Mm. Det skulle någon skulle äta hälften. Kanske så bobtub. Men det kanske var en oöppnad syltburk. Det tänkte jag också. Ja. I så fall, ja, att den här var ju plomberad sist jag såg den. Ja, men man ser ju framför sig att hon har varit där framme med skjutmåttet. Ja. Men det där är intressant med sådana här spår då kvinnor kan lämna. Alltså jag hade en tjejkompis som hittade liksom en annan kvinnas då, alltså typ så här löshår eller hår i, ja, men i en papperskorg. Och att man liksom, ja, det finns lite sådana där... Speciella spår. Den är svår att snacka sig ur. Alltså. Ja, precis. Då får man vara påhittig. Slänger i vanliga. Ja. Nej, men vi har... Men det är ju, alltså, det som det korrelerar till också är ju Colin Rooney, Rebecca Vardy, alltså detektivarbetet. Just det. Alltså det var väldigt, för snabb recap så märkte ju Colin Rooney att många av familjen Rooneys privata angelägenheter läckte ut i The Sun. Hon misstänkte att det var Rebecca Vardy som spred och gjorde helt enkelt så att hon la ut en story som bara syntes för Rebecca Vardy, och det hamnade i sömn. Det är ett detektivarbete. Det är exakt, och Shakira som sätter små tejpbitar på syltburken för att se om den har liksom... Men de har väl barn? 2 stycken tror jag. Men det hindrar ju inte folk, det har man ju märkt. Men barnet är ju sylt med det. Ingen har någonsin varit otrogen med barn. Är du realist? Han bara ska sätta ner foten. Visst, man har ju hört om otrohet. Skulle någon verkligen vara otrogen efter att ha förökat sig? Jag skulle inte tro det. Det här stämmer. Men den tanken slog mig också. Men jag bara förutsatte då att Shakira hade med sig alla barn på sin resa. Men om barnen var kvar hemma med Piqué, då tycker jag också att det är lite så här... Någon... Okej, okay, ska jag då sätta igång Paw Patrol? Pappa har... Ät inte sylten. Även skrivit ner här i körschemat Runar och Carola när Runar sköt Carolas katt. Just. Ja, det är ju starkt. Bra. Du. Va, hur kan jag ha missat det? Det här var länge sedan, eller? Jag vet inte riktigt. Ja, det är ganska länge sedan. Han sitter väl inne nu, eller? Mm. Ja. Ja. Nu kan han inte skjuta katter. Han var ute och promenerade ganska ofta i Mälarhöjden innan. Ofta helt klädd i vitt, vilket var en så stark liksom, liten detalj. Men han är väl en karaktär av det. Han är nära till vapnet, den mannen. Han sköt ju även rådjur från fönstret. Mm. Men vad fan. Men det är helt jävla sjukt att skjuta någons djur. Alltså jag hade strypit en människa om den sköt mitt hus. Då hade man brunnit. Ja. Att det inte är större. Alltså, så här, jag respekterar verkligen din åsikt. Jag har inte uppväxt med djur, så det ligger inte så nära. Nej, men det finns en sån fruktansvärd ondska i det. Mm. Att han borde ju kanske inte ha fri villkor. Alltså, bara Kurt Soma, hela hans katt. Mm. När han läckte videos på när Kurt Soma, mittbacken i West Ham, sparkade på katter. Mm. Och då var det ju hell broke loose. Ja, alltså. Ja. Rör inte katterna. Nej, jag tror nästan att Runa har... nu spekulerar jag högt här. Men alltså, att det inte är en större grej är för att folk typ gillar... att det var Carolas katt. Att det var till hans fördel att det var så här. Folk gillar inte henne speciellt. Alltså, alla gillar inte henne heller. Folk älskar väl Carola?
Inte alla va? 60% kanske, men inte 100%. Nej, men folk gillar ju katt mer än Carolas katt, det är det jag menar. Ja, fair enough. Fair enough. Men katter gillar man väl inte så mycket? Nej, men... Det har ju fan det. Det hade ju, om det hade varit en hund så hade det varit. Ja, då hade det varit riktigt jävligt. Eller någons rådjur. Ja, då hade man blivit så här. Ja. Det är riktigt lort. Ja. Nu är vi framme vid Josefins dragning. Och, så spännande. Ja, det här ska bli mycket intressant. Du ska få förklara här. Det som jag har fått till mig här är att det är ett gäng manliga fotbollsspelare omgjorda till kvinnor. Att vi ska gissa vilka vi har att leka med här. Kan, ja. Det stämmer. Nej, men jag har suttit och roat mig en kväll här i veckan. Ja. Och suttit och redigerat om några fina fotbollsspelare. Fuck, ja, spännande. Och jag är ganska nöjd ändå med slutresultatet. Och jag hoppas att det här inte är så här... Att ni bara på en sekund ser. Mm. Men då får man ju levla upp till nästa gång vi kör det här. Ja. Men det ska bli jättespännande att se hur ni tänker här. Det är väl några stycken som jag har pysslat på. Spännande. Det här är en bra preview också inför Quizaleta-finalen. Lite quiz här. Ja, titta. Här har vi ju första kvinnan. Ja, det här var och är det jättesvårt så kan jag kanske säga då liga eller vilket lag skulle jag kanske kunna göra. Man ser ju någonting. Ja, verkligen. Nej, precis, det där brukar hjälpa. Vi brukar ju ha liknande moment. Man bara ska försöka få ut själva ansiktet, tänker jag skulle kunna. Alltså ögonen känns jävligt bekanta. Ja, där är du något på spåren. Ja, nej, jag är inte riktigt helt framme. Vill vi ha en liten ledtråd? Ja, får nu ta en hint. Ja. Efternamnet börjar på G. G? Det är en rolig lek. Framförallt är det bra tv. Ja, men jag tänker att de som sitter här, i alla fall de som tittar, de som lyssnar kanske inte har lika skojigt. Men om man tittar så borde man vara med och tävla här. Men det är Premier League, det är inte allsvenskan. Fan, det här kan man inte ha. Ja, det enda jag kommer på är bara Bruno Gumares av någon anledning. Men det känns som att det är lite för hipstert val. Alltså om jag tar helt jävla fel nu, för det var lite stelt. Men det är... det är Mattias Lindström. Jag är 99% säker på att han spelar i Liverpool. Är det rätt? Ja, vilken tur. Men då borde vi ju ha det kanske. Om det är en Liverpool-spelare som har efternamn som börjar på G. Jag kommer igen nu. Men varför går inte detta igenom? Jag... Kunde Gap gå? Nej, jag bara blir så osäker själv. Kommer i alla fall Liverpool gå på G, det är bra. Ja, men Liverpool, hallå. Ögonen, tänk ögonen. Han, han har ju ganska så här lite böjda ögon. Lite böjda ögon, men de är liksom... men jag fattar. Men varför kan jag inte komma på honom vars efternamn börjar på G då? Ah, Joe Gomez! Joe Gomez! Ser man inte lite likhet nu när man är varann? Jo, men det är ju eller? Liksom verkligen absolut. Som att du hade valt en mittback i Åtvidaberg från 2007. Jag satt ju igenom hela din på starten med huvudet. Och jag kom inte till Joe Gomez. För jag tänkte så här, det är väl... Ja. Vilket haveri till panel, VS. Ja, det var en så många ledtrådar. Jag vet inte om man klipper bort det här i podden, men då får man väl fan... Nej. Eller, nej, absolut. Då får man ju titta på YouTube i så fall. Vi får pusha in dem dit. Nej, men jag vill att alla ska få ta del av våra pinsamma försök att lösa detta. Vi ska inte komma undan. Det här är ju svårt, men det kommer några vackra kvinnor till. Mm. Ja. Hur fan kom du ens på att Joe Gomez ska redigera? Men det här har jag. Jag är med. Ja. Tror jag. Men det är okej. Ja, det är Harry Kane tänker jag också. Jag får förträda. Men precis, ögonen där ser man mig. Men det här var ju, Det kanske för att man har lite bättre koll på hans nille. än Joe Gomez. Jag har inte specialstuderat Joe Gomez så är liksom noga. Vet ni vad? Joe Gomez har ju ett särdrag, eller vad man ska säga, som är hans skägg som ramar in hans huvud väldigt mycket. Mm. Och då tycker jag att hans kindben kommer, eller hans kinder kommer fram här uppe. Och när du tog bort det så blev och du lagt till lite rouge liksom, så han blev helt annan person. Ja. Jag tror det spelar in. För Harry Kane var ändå liksom Harry Kane på något sätt. Men okej, men skönt att vi i alla fall har väldigt starkt så här typ lyxfru i Beverly Hills look på kvinnliga. Och fick en liten leopardtröja. Ja, exakt. I funktionsmaterial. Är det liksom ansiktet som är inklippt på en? Nej, jag har gjort ansiktet. Okej. Jag har inte hittat men här själva kroppen, är det liksom en person och så är det Harry Kanes ansikte som är inklippt på? Nej, utan jag har tagit Harry Kane och pysslat på Harry Kane. Okej. Och lagt in håret på Harry Kane och fixat hans läppar och så. Jonsson, tack för ditt arbete. Ja, det här är riktigt nice. Ja. Ställ mig. Vilket företag, vet jag inte. Och hur tänkte du liksom kring klädsel och så? Att Harry Kane fick leopard... Jag tog det enklaste. Fanns ett förval på leopard och då tryckte jag på det. Och så blev det så bara. Ja. Ja. Vi tar väl nästa. Hur många har vi? Det är ju 6 stycken, men om ni skulle sitta hela dagen så får man ju ta på Nej. Tid har vi. Ja.
Jo, men den här har jag faktiskt också. Otroligt. Ja. För nu är det en helt annan miljö. Ja. Och bara topless också. På Kajusaka. Men, ja. Ja, precis. Jag redigerade inte in några bröst. Jag tänkte att det får vara. Ja. Det här är ju syltätaren. Kanske det här. Nej, men du sa va? Ja, Saka. Mm. Ja. Apropå Bukayo Sakas liksom kindben som poppar fram där. De känns som att de känner man igen. På mm. Ja. Saka är så fin. Mm. Och Saka jag är ju lite mer insatt i hans liv. Det är därför den där bilden kom upp. Eller inte insatt i hans liv. Ja. Jag följer ju honom på typ alla sociala medier så att han fick en fin sån bild. Ja, men fin. Mm. Vi tar och tittar på nästa då, Kalle. Gud vad sjukt att du satte ribban svinhögt med Joe Gomez alltså. Ja precis, och sen bara hallå. Den här är jag fan stolt över. Får man lite hjälp av tröjan där på sidan? Ja det har man missat kanske. Jo, den här tror jag att jag har. Men ja, fan. Jag tror att jag har den. Men det är faktiskt väldigt likt ändå. Eller hur? Om jag har rätt så känner jag så också. Ja, ja vänta nu här. Om ni också vill sätta den ska vi säga att han kom tillbaka, han har varit skadad och premiärade här nu ganska nyligen, in på plan igen. Ja, stämmer ju överens med den. Ja. Jag tänker jag ska skriva ner här så får... Jag vet inte om det stämmer. Precis. Och jag är glad över det. Ja, ja men jag ser Visit Rwanda. Ja. Men vem är det då? Ja, får ni kämpa. Din offensiv mittfältare i Arsenal. Ja, jo. Jo, men det var positionen som var ledtråden. Jag förstår att du visste att det var Arsenal. Och då syns det. Alltså, hans tron var såhär, jo men snälla Petter. Jag ser att det är en mittfältare. Jag är inte dum i huvudet. Det här är ingen jävla mittback, hallå. Jag ser att han gjort 2+4 i år. Men jag undrar vem det är. Men då är frågan varför den inte kommer till mig. Som just nu sa, det är ju en talang. Ja, ja, det är ju en spelare som har varit borta länge. Ja, och fick men då har jag den nog också då. Ja. Mm. 1, 2, 3. Emil Smith Rowe. Yes. Men det här är inte samma originalbild. Jo, det är faktiskt det. Va? Du är duktig. Men grejen att jag var tvungen att ta bort hans leende för att jag tycker att det symboliserar hans himla. Det blev för lätt annars, så att hon fick en lite mer putig look. Mm. Just det. Mm. Men ändå lik, det är inte? Jo, det är ju det. Det var någonting i... Trottoar. Med ögonen och allting. Ja, men det är något. Då ska jag erkänna mig svag här, för när du sa att man fick en retro på tröjan, Axel. Ja. Då trodde jag faktiskt att det var Barcelona. Jag tänkte fel. Aha, okay. Så att jag var väldigt, väldigt fel ute. Ja, jag såg Rwanda... eller R-et där. Och de har ju haft Visit Rwanda ganska länge. Då när de gick bra för några år sedan så var det någon supporter som twittrade typ så här: that's it, fuck it, I'm visiting Rwanda. Det gick så bra för dem. Det var väldigt roligt. Nu åker jag dit. Ja, nu kör jag. Ja. Och så är det sista nu eller? Två kvar, vad härligt. Den här tyckte jag själv var jävligt klurig. Oj, oj, oj. Här är någon som ska på fest. Ja, här får vi väldigt få ledtrådar av tröjan faktiskt. Men det känns också liksom bekant. Här är jag helt lost. De hade väl match igår, hennes lag? De hade match igår? Hennes lag? Det är någonting med partiet mellan mun och näsa som jag känner att... Där har vi någonting att gå på. Vi har väl bara 4 lag att gå på. Är vi överens? Är vi kvar i Premier League? Ja, vi är faktiskt kvar i Premier League. Vi är inte i handbollen och rör oss. Nej, inte i simning heller, utan nu är vi i Premier League. Det är inte gott den här. Men om vi säger Crystal Palace. Ja, de spelade väl för fan igår? Ja, det gjorde de. Om vi säger Crystal Palace, det var de sista orden jag ville höra dig säga. Eller hört Manchester United. Ja. Dansk jävel. Joakim Andersen. Aha. Eller? Ja, det är det. Men gud, jag hade inte han top of mind. Alltså. Nej, är det olika också, eller? Nej. Nej, men den är bara svår. Nej, det är bara också lite Joe Gomez. Men det är också så på hans ansikte. Eller man tänker, nej, exakt. Jag brukar inte tänka på det. Joakim Andersen ser ut som liksom så här default när du startar en karaktär i ett tv-spel. Ja, alltså, han är bara försatt. Så att det är ju ingenting som lämnar ett avtryck hos en. Nej, verkligen. Bara, sen får man börja ändra utifrån det här. Ja, precis.
En väldigt generisk man. Men härligare när han skulle på gala eller på nyårsfest. Mycket, mycket. Då lämnar han ju ett avtryck. Ja. Nu har vi fan sparat det bästa till sist, tror jag. Ja, nu kör vi. Åtvidaberg 2007. Finalen. T-koppen. Alltså jag satt upp först. Obegripligt. Nej, men jag hade lite tråkigt, alltså, jag hade lite tråkigt när jag satt och gjorde det. Så bara, vad ska jag för tröja? Och då lade jag in liksom en liten hund i en tekopp. Och sen så redigerade jag över det för att jag tyckte, jag vet inte vad jag håller på med. Det spårade ur och sen så fick det bli så här. Men ansiktet är det riktigt. Det här ser verkligen bara ut som att det är en person. Alltså, med genomskinlig torso som har ätit en hund. Och personen har ju inte glasögon, men jag tyckte det blev en finaste svar. Jag tyckte han passade i det. Mm. Ja, men jag vet fan om det gör det svårare eller om han hade varit chanslös ändå. Hmm. Ja, jag är ganska blank. Det här är, alltså. Okay, så här, det är allsvenskan. Eller, nej, han har ju fan lämnat allsvenskan, ja. Är han kvar? Han är kvar i allsvenskan. Men han ska lämna. Ett tag till, ja. Okej. Okay, ja. Okej. Han är kvar i allsvenskan ett tag till. Vilka spel? Ah, jo, jag har den. Va? Jag tror jag har den. Ja, spännande. Jag ska skriva ner här. Ja. Lyckte du? Det borde ju vara en knagare ju. Yes. Så vem är det då? Det är faktiskt inte en AIK, men det är en av få jag tycker om i något annat lag i allsvenskan. Det finns någonting i liksom ett stort så här rak i ryggen och liksom hållningen. Jag vet inte. Jag skickade in en annan variant på den här kvinnan, men tyckte att det var lite för lätt så vi gjorde om den lite, men ja. Mm. Har ni någonting? Du är ju en Djurgårdsspelare. Ja, alltså det ser ju ut som Wilmer Odefalks mamma antagligen. så att... Ja, men Hampus Findell? Nej, det är en back. Är det Jalle? Nej. Ja! Yes, det kan jag säga. Men det är inte så mycket kvar. Nej. No offense. Men det är det väl. Tillräckligt mycket för... Det var ändå lite kul att det var lite svårt när du fick tänka lite, men det kanske var för svårt. Ja, den här var helt omöjlig faktiskt. Jag ska se. Eller det var den ju uppenbarligen inte. Men det Ekdalska liksom mungipsdragningen. Alltså, förstår du vad jag menar? Det här hade varit enkelt. Jag ska inte på mitt Stockholms-hat, Axel. Så här gjorde jag först, och det hade väl varit för enkelt. Ja, det där är Fabio. Ja, precis. Alltså, det här hade varit för enkelt. Eller? Ja, den där kanske det ekdalska mungipsdraget. Ja, men rullar in. Ja. Förstår du vad jag menar där med precis till höger? Det ekdalska mungipsdraget. Men det är inte, jag menar bara att det var det jag tror jag tog det på. Jävla poet. Ja, visst. En wordsmith. Ja. Men, ja. Men du förstår vad jag syftar på, eller? Jag förstår vad du syftar på, men det är inte så att jag har någonsin hört de orden sätta samman så där förut. Nej. Jag förstår. Man blir ju rätt, det blir så alltså, ja. Är du missnöjd? Nej, men man får iväg sin ord här. Men den här bilden har ju väldigt lång hals. Och det kamouflerade du bra med håret. Mm. Så det var jävligt snyggt jobbat återigen. Men återigen, obegripligt med hunden i tekoppen. Varför? Jag vet inte, men jag tyckte det passade honom. Men sen så redigerade han det på över det. Det passade honom. Du har förlorat mig, Josefin. För att jag är... Det är konstnärlig arbete, det är bara respekterat. Nej, exakt. Ja, gå på hemma på väggarna och bara skapa. Jossan, you broke through. Nej, det här var väldigt bra. Det var roligt. Väldigt svårt. Ja, bra jobbat. Det var kul att ni tyckte att det var lite klurigt. Ja. Lite klurigt. Jag tror du kommer bli bokad till firmafester och göra det här. Ja, för man får verkligen spänna hjärnan. Ja. Man märker att de som är lite som man inte kanske tänker på lika ofta är också mycket svårare att sätta. Alltså, Harry Kane var ju den som vi alla bara omgående känns som. Ja, men roligt. Och som sagt, det här är ju en quiz som vi har gått igenom nu. Och det är ju Quizaleta-final som börjar klockan, eller börjar. Men det släpps klockan 9 idag på Dobb TV. Så att, jag gillar att vi fick in det här. Och det släpps. Och visa varför vi inte sitter i den finalen, utan här. Precis. Harry Kane. Förlåt. Ingen aning. Nej, känner inte till. Vi ska om cirka 10 minuter ringa upp Frans Brorsson. Han har nämligen tillsammans med en kompis startat en ny podd. Och vi ska prata med honom om den och lite om hans liv. Han spelar numera sin fotboll på Cypern. Så vi ska prata med honom 7:45.
Och sen så ska vi också ringa upp Filip Rogic lite senare i programmet, som har flyttat till Thailand för att spela sin fotboll där. Så ser det ut. Så det blir två intressanta samtal som väntar snart. Innan dess, Petter, så tänkte jag fråga dig lite om, eftersom du är en av de få Manchester City-supportrar vi har i det här landet. Det går lite knackigt nu i City. Ja. Vad är det som pågår? Jag tror att det är två grejer. Ett, så är förväntningarna så högt ställda. Så när det är en period av att det inte så att säga fire on all cylinders, så blir man väldigt snabbt att man går till, nu är något uppenbart fel, att man börjar kristänka, för att normal fotbollsgång hör inte till det här lagets moderna historia. Så jag tror att det är lite en perspektivsfråga. Ja. Sen är det också att Pep Guardiola köper ett godståg till anfallare men bestämmer sig för att vi ska spela kontrollerat och långsamt. Mm. Och den övergångsperioden, han släppte på det i början på säsongen när De Bruyne fick ha en väldigt hög utgångsposition och egentligen bara försöka trä djupledsbollar in till Haaland. Mm. Och det funkar ju kanon. Men det gillar han ju inte. Pep vill ha kontroll, han vill spela långsamt, han vill inte tappa boll. Mm. Och därför så stryper han det och tvingar Haaland att liksom anpassa sig. Men har han blivit mer kontrollerande fotboll under säsongens gång, menar du? Nej. Det funkar ju ganska bra för Haaland. Ja, exakt. Men jag tror att Pep egentligen bara insåg att innan vi har liksom satt allting, alltså det har inte varit en jätteruljans, det är liksom inte så här som Chelsea som värvar 81 spelare eller Nottingham Forest, men med Pep Guardiola City mot Met har det varit en sommar där det byttes ut ganska mycket. Ja. Sterling, Zinchenko, Jesus försvann, Fernandinho försvann och det plockades in 4-5 nya spelare. Jag tror att han i början bara ville så här, okej, spela på styrkorna, gör det ni kan, och så sätter vi det andra sen. För jag tror att han är så skadad av Champions League-uttåg och kanske främst semifinalen nu mot Real Madrid också, där City tappar kontroll egentligen under 2-3 minuter och tappar hela dubbelmötet. Så att det här, den här, vad ska man säga, torrperioden de går igenom nu är ett långsiktigt arbete för att i slutet på säsongen eller nästa säsong vara i fullständig kontroll. Mm. Det var typ två säsonger sedan de såg ut så här på hösten också. Det var långsamt och skittråkigt. Ingen tyckte om att titta. Inte ens Pep själv, visar jag. Och sen när det väl bara sitter så är de ogenomträngliga. Mm. Sen om det gör att de vaska Premier League-titeln i år för att Arsenal är så självklara och längre fram i sin process, det tror jag Pep kan köpa, för att jag tror att det arbetet han lägger nu ska bära frukt 2-3 år sen. Mm. Och planen är att ha ett godståg. Ja, det är härligt att höra någon som uppskattar långsiktighet. Allt ska gå så jävla fort annars. Mm. Ja, men han har alla pengar i världen, han har alla meriter, han får all tid han vill ha. Liksom. Jag tror att alla, det är så svårt att liksom, när man kollar hans track record, han har ju haft rätt alla gånger egentligen. Mm. Så det är bara så här, ja, vill man börja prata om kris så kan man göra det för att det är lite kul, men det är inte det. Mm. Tyvärr. Alltså det hade varit liksom roligare att jag satt här och var helt bedrövad, men det kommer att lösa sig. Tror du att de hinner trumma igång under den här säsongen, eller blir det Arsenal som vinner Premier League? Jag tror ändå att Arsenal vinner det, för att spelschemat ser ut som så att den kommande månaden tror jag kommer att avgöra hela ligan. Förlysningar. Dels för United-Arsenal på söndag, City-Tottenham ikväll, och sen det är ganska många tunga toppmatcher här, och sen så avslutas det med 15 februari möt City och Arsenal. Där tror jag att Arsenal med ett positivt resultat tar det. För även om de gör någon slip-up längs vägen, så går de in halvvägs på säsongen med 6-9 poängs försprång, och historiskt, tittar du 10 år bakåt i tiden, så tappar man inte det. Nej. Och det tror jag inte de gör heller. Jag som inte håller på något lag vill ju bara att det ska vara en jämn liga. Mm. Så det är trist att när City, eller liksom att de kan inte ens blanda sig. Nu är det Arsenal som ska gå och vinna utan problem. Mm. Alltså det är lite den känslan, annars är det alltid City eller Liverpool. Det har ju varit, exakt. Det var förra säsongen som det var så pass dramatiskt. Ja, och 1920 också, att det bara diffar på 1-2 poäng. Ja. Liksom. Men som neutral finns ju ändå 4% Leicester-pirr, tycker jag. Att Arsenal är ju sådana losers. Alltså i modern tid. Att det är kul av den anledningen. Ja. Mm.
Ja, då, då tycker inte jag som, man, som neutral, som jag också är, kräver en jämn liga för att det ska vara kul. Nej. För att det är så här, de skulle kunna fucka upp. Uppstickar gänglet. Ja, men lite i fan. Ja. Nu är ju fan sämst. Men du, fast, alltså, nej, men ni är losers. Men du känns ganska positiv i ditt supporterskap. Men tror du att Arsenal orkar hela vägen? Ja, alltså, jag, eller man tänker att det inte ska vara så. För att sen när uppehållet kommer så tänker man, gud, kommer de behålla den här toppformen? Alltså, mm. För att det där kan ju svaja. Men jag tycker att det ser ut som att de har gjort det. Så att nu är ju hoppet uppe, liksom. Det är ju det. Mm. Men allt kan ju hända. Mm. Man får se. Mm. Det är kul att se att de har haft en jävla bra säsong, liksom. Mm. Mm. Det är ju trevligt. Ja, det är bara att gå till sin egen GV, sitta och pösa. Statistiken säger. Ja, exakt. Ja. Men man vet ju att det där kan svänga, liksom, så man får se. Man får bara hoppas. Mm. Mm. Man får följa, du får följa bottenstriden. Det är jättemånga misskötta klubbar, ja, med pissiga tränare. Och allting är ångest. Det, ja, det är det bästa. Mm. Så är det. Nu tycker jag att vi tar och lyssnar på ett litet klipp från Frans Brorssons nystartade podd. Och så är vi alldeles strax tillbaka då. Ska bara se till så att Kalle får upp den. Ja, du kan ta den. Ja, och då tog de upp det här med att till exempel nu, det är väldigt, det är ett väldigt, väldigt vanlig sak som händer i de flesta hushåll, och det är att kvinnan tjatar på mannen att saker och ting ska fixas. Så fixar inte mannen det, men så det är, man gör ingenting själv som kvinna, utan det bara fortsätter att tjata. Så det man ska göra då istället, till exempel som kvinna, det är att då tar man tag i det själv och fixar det själv, så att antingen att hon fysiskt löser det själv eller att hon anlitar en annan man som löser det. Och resultatet av detta kommer vara i de flesta fall att det får din man att känna sig lite mindre, för att vi män, vi vill hjälpa. Det lyfter oss när vi kan öppna en burk till tjejen där för att hon är för svag, eller att vi kan öppna en hårda gurkelocket eller lingonlocket. Exakt, eller att de är för korta för att nå någonting som man får ta det till dem. Det får oss män att känna empowerment, och vi känner oss behövda. Större och behövda, exakt. Så att gör man då det här mot sin man, att man tar tag i det själv och anlitar en annan man som ska fixa problemet i huset, då kommer det att tagligen, i de flesta fallen tror jag, får han att känna sig lite liten, och han vill då känna sig behövd. Så att nästa gång det kommer ett sånt här fall, då har han ju sett, aha, okej, om inte jag löser det kommer hon be en annan man fixa det. Och då kanske han löser det istället. För han vill känna sig behövd, han vill känna sig manlig. Ställa att nästa gång så, då får jag lösa det. Inte en annan man ska lösa problemet till åt min fru. Liksom. Exakt, så att nu kan ju inte jag sitta här och säga på att det här kommer fungera 100%. Men jag tror att detta är en bättre lösning än att stå och tjata. Det ligger något i det, absolut. Ja. Ja, nu vet du, ofiltrerat med Frans och Oskar. Jag tror att vi har med oss Frans brorsan alldeles strax. Men vad säger ni om det första utdraget som ni fick höra här då? Jag förstod inte det riktigt. Alltså jag förstod inte exemplet helt. För att, fine, jag köper någonstans att man kan känna sig behövd. Men jag förstod inte exemplet med syltburk och annan man. Nej, blir ni kränkta om era damer där hemma skulle anlita någon annan? För att öppna en syltburk, ja. Det skulle kännas ekonomiskt kockigt. Men, känner ni liksom, men alltså, om er tjej kommer och bara, kan du hjälpa mig att öppna den här syltburken? Känner ni liksom, ah, yeah, I did it. Alltså, känner ni då att ni får en boost av att hjälpa till? Liksom? Jag måste ändå säga att om jag ska gå till mig själv och känna att man kunde bidra med någonting hemma som min tjej i det här fallet inte kunde göra, då skulle det kännas bra. Ja. Men, och vi leker då med tanken att det inte är en syltburk, utan att det är kanske bygga ihop den där IKEA-garderoben. Att jag har fått försöka flera gånger, och sen så säger hon, nej, nu anställer någon att göra det här. Ja. Det hade nog tagit. Det har ju aldrig hänt. Inte för att jag kan bygga väldigt bra, utan för att jag vet innan det här kommer jag ju inte att klara. Mm. Så vi anställer honom innan det här bråket. Just det. Men vi är olika, jag och Frans, tror jag. Det kommer nog visa sig. Det känns som att det är det. Är det Oskar? Vem pratade? Båda. Jo. Precis. Du såg, du hörde inte skillnaden. Nej, jag tänkte precis säga, det har ingen skillnad vem som säger vad. Vem som, av dem som var vem. Jag tror det var Frans som ledde, Oskar som höll med. Mm. Det är nya quizet. Alltså. Ja, nästa gång, Petter Stakning, skånska dialekt. Vem är det som pratar nu? Som då, framförallt Petter, så känns det ekonomiskt men så som Robin säger, jag tror också att jag skulle känna igen mig i det. Jag är en väldigt ohändig person, så jag tror också att vi
matchar nog i det att jag hade tagit in någon långt, långt, långt före den situationen uppstod. Mm. Men jag blir också irriterad om någon ber om hjälp och jag inte klarar det. Alltså det, jag skulle också bli som ni. Mm. Men det känns inte som en bara manlig grej. Nej, exakt. Och det tänkte jag också, för jag har bott med killkompisar. Jag har också misslyckats. Ja, men vad fan, liksom, hallå. Men i det här scenariot, då är det alltså så att man kan öppna syltburken. Men hon frågar alltså inte ens, utan anställer en kille innan. Är det det som är problemet? Eller så har vi bara hakat upp oss på just syltburken. Vi byter inte mot IKEA-garderob då. Okej, jag kan inte bygga upp. Eller, det ska byggas upp i en IKEA-garderob. Mm. Och innan jag ens fått chansen att prova så har hon redan anställt en annan man. Ja, för att du inte pallade fixa det enligt honom. Alltså att man tjatar. Det är, han säger någonting med att man inte... Eller, jag har ju lyssnat på hela, så jag vet inte om det har det här klippet. Men man ska ju... En kvinna ska tydligen inte tjata på mannen, för då gör han typ inte sakerna. Men det, så då ska hon göra det då att anställa någon annan, för då kommer han liksom få krut i baken. Jaha, liksom. Okay, att man får en boost. Eller precis, för att då, okay. Då kränks ni lite, eller inte kränks, men ja. Och då kommer hon kanske slippa tjata för att ni vill inte utsätta er för den tortyren som blir när någon annan hjälper till. Om vi återigen tar bort syltbruken då, så tänker vi att, för om man tar IKEA-garderob, det är ett tram hos oss. Ja. Det är att sända en enorm spegel och det är väldigt svårt att returnera när man inte har bil och skit. Så att det var en IKEA-garderob, det var bara det. Skitsamma, vi jobbar på det. Det var flera år sedan. Ja. Vi har många bra sidor också. Ja. Jag ringde i örat här. Då ska vi se om vi har med oss Frans på tråden. Är det så, Kalle? Spännande. Ja, Frans Brorsson, välkommen till Fotbollsmorgon. Så tack. Jag ska bara läsa lite här om dig då. Du gjorde debut som 19-åring 2015 för Malmö FF och har 4 SM-guld med klubben 2016, 2017, 2020 och 2021. Sen valde du i december 2021 att flytta till Cypern och klubben Aris Limassol. Ett år i Cypern har gått och står det så här. Kanske har han börjat tycka att livet har blivit lite tradigt, men nu har han startat podcasten Nu vet du, ofiltrerat med Frans och Oscar tillsammans med vännen Oscar. Till att börja med då, Frans, hur är livet på Cypern? Jo, det är mycket sol, mycket, mycket värme och enkelt liv. Hittat på mycket saker här. Nu fick ju Leo i somras från Häcken, som hette Hammarby tidigare. Så vi har varit mycket i, eller mycket, men vi har varit lite i Napa och lite i, ja, runt här på ställena eller paradisställena. Så att, det har varit en kul sommar i alla fall. Mm. Ja, vi återkommer till fotbollen, men till att börja med podden då. Berätta, hur kommer det sig att ni startade podden? Ja, i mitten av december så vi... Alltid haft ett snack om att vi ville göra någonting, sen har det inte blivit av bara. Och sen så är man intresserad av lite samma saker, träning och allt möjligt, business och så här som vi också kommer att ta upp mycket. Och ha mycket, mycket gäster, men vi tänkte att ja, det var dags liksom. Och ja, men använda sin röst på något sätt. Mm. Vad är det för typ av gäster som du vill ha med? Det kommer vara jävligt blandat alltså. Vi vill ha också med, inte bara alltså, män och så här, vi har med kvinnor och jag snackat lite med, ja, med lite fotbollsspelare på damsidan. Hoppas få med någon där kanske och snacka om damfotboll och intressanta personer där. Så att, och inte bara alltså grabbsnack och sånt. Och även diskussioner, tjejer som vill vara med och diskutera. Folk som är mammor, unga mammor har hört av sig och vill något att säga, så kanske tar vi med några. Ja, lite annorlunda folk, inte bara kändisar. Okej. Men kan du förklara lite idén med podden och vad liksom kontentan är, vad ni kommer prata om? Ja, egentligen är det väl att man ska kunna lära sig något. Lära sig om man inte har tid till lyssna på saker, läsa böcker och så vidare. Vi lever ett folk jobbar och folk har sitt hela tiden och man kanske inte har tid att lägga energi på att lära sig och samla saker som jag tycker kan vara av värde till andra. Det kanske inte vissa alla håller med om det, men det är vår tanke. Mm. Upplever ni att det fanns en lucka på poddmarknaden av den här typen av podd? Lucka. Ja, alltså, det är väl inte så mycket. Det är mycket PK. Mycket PK. Så det är väl det vi vill komma ifrån. Att lite mer
öppen och ärlighet och inte massa filter. Men är det mycket era egna åsikter ni tänker komma in på, eller är ni källkritiska när ni liksom ska lära ut saker som du berättade att ni vill göra? Eller är det... Ja, det är klart, det är viktigt att vara källkritisk, absolut. Mm. Därför kommer vi också ta med många experter i de områdena, alltså kända personer inom dessa områden. Så vi kommer ha gäster här inom det här också vi har pratat om och som har jobbat med detta i 30 år. Mm. Så. Mm. Hur var reaktionerna, var det som du hade väntat eller är du förvånad? Nej, så det är väl som väntat, alltid reaktioner, framförallt från kanske mer vänsterhållet, vilket är känslig information som kanske folk reagerar på, kanske en del kvinnor kanske reagerar så här, så nej, det var väl som väntat. Men det var väl planen lite grann, gissar jag, att röra upp lite där, eller? Absolut, absolut. Mm. En återkommande grej i podden, nu har inte släppt så många avsnitt än så länge, men är att det är viktigt att som liten grabb få brottas med andra grabbar. Kan du utveckla lite vad ni tänker kring det? Ja, brottas med andra grabbar. Nej, men man gillar ju att kunna utmana varandra, kunna... Ja, men fight är inte slåss på riktigt liksom. Jag har själv haft en brorsa som är 1,5 år yngre. Och vi har haft lekt mycket, spelat mycket fotboll och blivit en del kiv och så här. Men vi har alltid varit vänner på ett bra sätt. Så man ska ju inte boxa varandra och slå sönder varandra. Det är inte det vi pratar. Mm. Men jag tänkte på en sak när jag lyssnade, för jag lyssnade och jag köper väldigt mycket, alltså höll med om mycket också, alltså så här, hur det är och sånt. Men när ni pratar om det här med typ att kvinnor är på ett visst sätt och män är på ett visst sätt, det var ju väldigt mycket sånt. Och jag kunde inte liksom identifiera mig, alltså när jag lyssnade på er podd, jag bara, men gud, jag är ju man då typ. Alltså så här, det finns ju väldigt mycket undergrupper i en stor del av de här generaliseringarna som går gällande män och kvinnor. Och då tänkte jag så här, blir inte det ett problem typ att, för jag tror att det här med att män mår väldigt dåligt också, det kan ju vara att man växer upp i ett samhälle där man går in i en leksaksaffär och det är väldigt mycket action, ribblott och tjejer blir pressade till det här med Barbies och sånt. Alltså att om man pushar för mycket åt att det ska vara så delat, blir inte det då ett problem kanske i att man växer upp i det här att inte få vara sig själv? För jag upplever typ att det är ett problem snarare hos män, att de inte kan prata känslor för att då är man tjejig eller bögig eller... Alltså är det inte farligt att gå in för mycket på de typer av liksom extrema generaliseringar? För det finns ju så stora undergrupper som inte alls typ känner igen sig eller delar just det. Nej, vi säger också att alltså majoriteten berättar vi hela tiden om att det är på en gruppnivå. Det kommer alltid finnas individuella fall i allt. Så jag tycker ändå vi är rätt noga med att säga med generellt sett, alltså mer än 50%. Jag vet inte exakt siffrorna man pratar så här, men generellt så är det ju oftast mer svåra att prata om det. Djupa saker. Och jag, istället för att vara medveten om det och jobba på det, som inte känner sig dum eller så här, utan att det tar emot. Och det är normalt att kunna känna så som kille, att det tar emot. Men det är mycket, jag tycker vi ska jobba på det. Vi ska bli bättre på det. Jag reagerade på att du sa att, hur ska jag uttrycka? Nej, men du sa att det är så mycket PK och sånt där. Och det, jag hör hur du tänker, men... Det modiga jag tycker är att du är aktiv fotbollsspelare. För jag tycker att det finns ganska mycket poddar och på YouTube där folk uttrycker det, den typen av åsikter som ni har. Men du är fortfarande, du är i branschen. Tycker du själv att du tar en risk i det att folk ska se det på något annat sätt? Eller att du ska påverkas på något sätt för att du fortfarande är aktiv? Alltid risk i livet. Alltid en risk. Men ja, i värsta fall, jag är medveten om det såklart. Absolut. Och egentligen är det sjukt att jag ska egentligen behöva... Det känns som att vi inte får säga exakt vad vi tycker och tänker längre, om jag säger så. Utan att det kommer att påverka oss extremt mycket. Och i värsta fall kan jag spela i Danmark liksom, om jag ska varva ner i Danmark. Och där det är mycket tuffare klimat och det är liksom inga konstigheter. Mycket av det vi tog upp. Men i Sverige så kan det vara mycket... Oh shit, så där kan man inte säga. Har han stött skallen eller? Har inga hjärnceller och så vidare. Alltså man... Och utomlands, det är helt annat klimat, alltså, och makt också, så det är som man säger. Här nere hade det varit så, okej, okay. Det är väl inget konstigt, men i Sverige så kan man inte säga det. Skriver i beskrivningen till första avsnittet,
är du lättkränkt och inte gillar fakta så lyssna inte. När ni säger, när du skriver fakta, menar ni då information eller menar ni era åsikter som ni kallar för fakta så att säga? Ja, alltså det är väl också ett lite skämt samtidigt att ja, vi visste det skulle bli lite reaktion och väcka lite intresse, för att jag vet folk är nyfikna också. Men ja, studierna kan vi väl kalla då fakta, men det är liksom, det är inte vi som sitter och hittar på informationen där, utan det är ju från massvis med böcker som de har tagit med dessa studierna. Och sen så kommer det alltid komma nya studier, det är vi medvetna om, och sen kanske vissa utdaterade, och vi är de första som kommer lägga oss platt om det kommer andra studier och så vidare. Frans, får jag också fråga bara, har ni några, vad ska man säga, för det här, jag har inte sett något liknande som Robin är inne på också i fotbollsvärlden, med aktiv fotbollsspel, men finns andra så här, i brist på bättre ord, youtubers, influencers, andra poddare som ni känner er inspirerade av eller försöker liksom, inte kopiera men inspireras av? Ja, vi inspireras av, nu var det den här youtube-videon också, men sen också kom över ett avsnitt av de två kvinnor som har gjorde detta här. Gjorde tre delar och så tänkte jag, vad fan, kan inte jag också göra det? Så då, det var väl så det började. Och den heter Hem och Härd. En svensk podcast som knappt är aktiv längre. Jag tror inte de kör längre. Men vi hittade de avsnitten och bara, shit, det här var ju intressant. Och det exempel ni pratade om innan där med, vad ska jag säga, det med om man inte kan fixa problemet själv, utan också ska kvinnan ska ta tag i det. Det var de som tog upp det exemplet. Och därför tog Oskar upp det på den också. Okej. Men det är ändå bra att ni kör på, för att alltså, jag kan ändå hålla med om att, eller ja, jag hör kanske inte med om allt ni sa, men det är ändå härligt att höra när folk frispråkar, för idag så, jag som jobbar mycket på sociala medier märker ju att allt du säger används emot dig, folk vänder och vrider och det är så här, det har blivit ett litet jobbigt klimat på det sättet, att så här, råkar du säga något fel som tolkas fel så hängs du ut och hela Sverige hatar och skit, så att det är ändå bra att man ska fortfarande våga säga vad man tycker, även fast alla inte håller med, såklart. Absolut, och vi är jätte öppna för att kunna diskussion i podden liksom. Så alltså, vi vill inte att det ska vara en sida av myntet eller att vi säger någon sanning eller så här, utan vi vill kunna diskutera och kunna respektera varandra på en bra nivå. Jag kanske får vara med om jag skulle bli ett provocerad någon gång, för att komma som gäst. 100%, 100%. Jätteverkligen. Du, Frans, är det liksom på grund av, är det någon slags så här frustration för samtalsklimatet som låg till grund för att ni startade podden? Att du kände dig liksom förbannad på just det som du säger, att jag får inte säga det jag tycker utan att folk blir förbannade? Ja, det kan väl absolut. Och sen så är väl en kan det vara rätt kul att provocera också lite när folk är så lättkränkta i Sverige. Så att, det är väl det också. Du har också ett stort intresse för ekonomi och krypto. Det är ingenting som du har planerat att starta en podd kring? Vi kommer nu in på det ämnet säkert i podden. Men jag har haft tanke på det tidigare faktiskt, för 3-4 år sedan. Men det blev inte så. Jag tänkte att bättre kolla, hålla lite lägre profil. Men kanske lite på den, ett avsnitt eller så om det, absolut. Lite om din fotboll på Cypern då. Hur har det gått för dig i Aris Limassol? Jo, men det har gått bra just nu. Den här månaden har varit knackigt, det var 5 kryss och nu är det en förlust. Alltså, vi har tagit inte så mycket pengar som vi gjorde i början. Men själv så har jag spelat alla matcher utom 90 minuter, alla matcher utom en match eller två med ett avstängd. Så att, jo, men det går bra faktiskt. Jag hoppas att kunna ta nästa steg kanske inom en snar framtid. Hur stor skillnad skulle du säga att det är att spela där kontra i Malmö? Jag har fått en fråga mycket, alltså min nivå. Jag spelade i Danmark också en snabbis. Så jag skulle säga att det är typ same som danska ligan, svenska ligan. Men det är bara lite annorlunda. Ja, det är annorlunda spelstil, men annars är det ju same. Nästa steg, vad är det då som du pratar om? Alltså hur hög liga, vad pratar vi för kaliber på liga? Nej, men grekiska ligan är väl rätt rimlig. Jag trodde först du satt med Panathinaikos keps, men det är nog Celtics, va? Hur då Centerpartiet? Men vadå, inte det här? Live lucky. Ja, exakt, live lucky.
Ah, okay. Det fick visade vi hur mycket boomers vi andra var då. Mm. Jag fann 13 sådana kapslar hemma, men ja, det var ett sidospår. Ja. Weird flex. Men jag har det. Okay. Alla färger. Men ekonomiskt, är det ett stort uppsving att spela fotboll på Supern? Ja, men jo, men det är med skattereglerna. Och sen så kommer det mycket ryska, vitryska och ukrainska ägare. Så att det är en del upp ju, absolut. Mm. Men likväl så håller du fötterna på jorden och har en trasslig iPhone-hörlurslapp istället för moderna AirPods. Exakt, nej, men jag har faktiskt det, men det är sköna på något sätt faktiskt. Men så är det, man ska bara hålla sig på jorden. Då kommer en tråkig PK-fråga här. Vad tycker du om att det är ryska investeringar? Ryska investeringar? Jag själv har ingen ryska investeringar, så där klarar jag mig på den frågan. Men däremot ryska spelare, jag har ju Kokorin. Han har lovat att han ska ställa upp i en podcast faktiskt. Alexander Kokorin, som suttit i fängelse i 10 månader och har mycket historia från fängelset som han kanske delar med sig. Så det har varit kul. Hur fan kunde ni inte börja med det avsnittet? Exakt, boom! Man pratar burkar istället. Ja, typ. Ja, men den kommer. Jag tror jag ska finna en snart. Kokorin är på lån från Fiorentina, stämmer det? Yes, det stämmer. När var han satt i fängelse? Bra fråga, alltså. Jag vet inte om det var 6-7 år sedan. Jag vet faktiskt inte riktigt. Vad satt han inne för? Han gjorde någon misshandel och kastade stolar och skit på någon bar, tror jag. Han slog någon politiker, eller någon högt uppsatt någonstans. BBC har från 2019 Kokorin and Pavel Mamaev were jailed in May after being found guilty of hooliganism for attacking a trade ministry official with a chair and beating up a driver. Så var det. Han var kaxig, sa han. Och så, ja, jag vet inte. Hur är han? Han är en jättesnäll kille, men... Han är en snäll kille och humor och så här, men ja, för han lite är väldigt, temperament. Jag skulle aldrig kunna, ja, precis, lite ryskt temperament, men han skojar alltid om det. Nu senast vi satt i gymmet och så var kaffemaskinen, ja, vi fick inte kaffe för det var problem med kaffet. Och så helt plötsligt kommer han som har hand om kaffemaskinen in, bara, now it's time for coffee. Han bara, oh, just like prison, just eat and drink when you get a chance. You can't decide when you can drink coffee. Ja, så att han har massor historier från fängelset, så jag hoppas jag kan dela med sig. Okej. Men hur är han plan då? Är han vass? Ja, alltså han har väldigt mycket boll i sig, sen är han kanske lite lat i pressen och så här. Men annars är han ju väldigt, väldigt duktig spelare så här. Och ja, han har ju boll i sig, det har han. Och du är inte ensam svensk. Supern, vi har Mamir Tankovic som spelar Paphos, och så nämnde du Leo Bengtsson där. Alltså nu Bengtsson spelar väl i samma lag då, tolkar det som i Limassol. Yes. Men har du liksom någon kontakt med Tankovic också? Nej, inte så mycket. Jag träffade honom några gånger faktiskt. Han kommer till Limassol. Paphos är rätt dött, en död liten by, så händer inte så mycket. Och framtiden för dig, Frans, då? Du var inne på att du skulle spela Grekland. Kommer du någon dag vända hem, och i så fall är det Malmö som är hem då? Jag får se hur podden går. Jag kanske bärar på Sverige sen. Så att, vet man aldrig. Nej, men alltså Malmö hade varit kul såklart. Sen vet man, ja, alltså man vet inte. Danska ligan också, fortfarande bra med skatteregler där som utländsk spelare. Så att Danmark vet man inte heller. Så att ja. Vi ska snart släppa dig, Frans. Men vi slog en kik på din Wikipedia-sida. Och den där bilden som du har på din Wikipedia-sida. 16 pixlar, va? Den är ruskigt grumlig. Mm. Har du själv sett den? Nej, jag googlar inte mig själv. Nu ljuger du, Frans. Nu får du vara ärlig här. Du googlar visst. Det gör vi alla. I början, 2019, jag gjorde några gånger. Där har jag brutit handen där. Precis. Man ser ju knappt, precis, det är ju det där bandaget som ger en ledtråd, annars är det faktiskt lite svårt att se så mycket. Ja, nej, jag får ändra det. Ja, du får kika på nu. Men vi ser också där att ditt smeknamn är Släggan. Var kommer det ifrån? Ja, det kommer väl för
fått tagit några röda kort genom åren. Och sen så sa jag det i intervjun, det blev ett verktyg, vad hade det varit då? Så sa jag, men jag har varit en släga. Sitter du också inne på två Z:an, både i ditt för- och mellannamn? Är det någon dansbandshyllning eller från dina föräldrar? Jag menar Frans. Och Dennis står på din grumliga Wikipedia att också stavas med Z. Ja, när Frans är från Beckenbar och Dennis är från min farfar, så att det var så enkelt. Oh, jävlar. Okej. Okay. Ja. Så enkelt var det. Ja, Frans, kör hårt med fotbollen och med podden, och tack för att du var med i Fotbollsmorgon. Ja, kör åt själva. Så tack. Hej. Tja. Ja, spännande. Mm. Du har ju själv en podd. Mm. Verkligen. Ja. Verkligen. Ja, verkligen. Det är fan det första jag har. Nej, men jag tycker det är ju... Jag har tänkt på det. Jag har inte lyssnat. Jag lyssnar inte så mycket på... Jag lyssnar bara på fotbollspoddar faktiskt. Men ja, jag tycker att det är ju modigt. Det kommer man ju inte ifrån. Mm. Alltså, jag vet inte vad för risk han tar, men det är ju uppenbarligen så att ingen annan gör det. Mm. Och de har ju jättemycket tid, så det är ju inte en sån fråga heller. Mm. Men ingen annan aktiv typ idrottare väljer att göra såna här saker. Det är som att vara medveten om att det här kan sätta spår eller liksom skapa problem framöver. Men när ni säger skapa problem framöver, alltså, hur då? Alltså att han inte kommer vara uppskattad, men det är väl, eller kommer man få konsekvenser av sitt spelande av det, tror ni? Alltså det skulle ju kunna bli liksom en medial grej, både gammal medial och social medial grej som skulle kunna säkert ta upp mycket av hans fokus om han får ständigt frågor om det. Så det är väl egentligen det. Jag tror inte, jag vet inte, för att jag har inte hört allting, men jag är tveksam om man sitter på en åsikt som kommer göra honom helt omöjlig att ha liksom tillbaka i allsvenskan. Mm. Men som Robin säger, det riskerar ju att han hamnar i ett läge där han fokuseras på för allt annat än sitt fotbollsspelande egentligen. Nej, verkligen, exakt. Och där kan man ju uppskatta, när man är trött på att höra not the result we wanted, så är det ju så sett kul att han bara kör. Det känns som att det kommer hända grejer i den där podden. Om man lyssnar så kommer man sitta och reagera på saker som man säger. Jag har hört en minut och jag är övertygad om detsamma. Men, jag ska inte blanda ihop heller att folk är lättkränkta med att man vill skapa reaktioner och folk reagerar. Alltså, nej, det är väl superrimligt att folk, om man släpper ifrån sig en podd som är i syfte att verkligen säga, det här får man inte säga. Mm. Och så säger folk, det håller inte jag med om. Det är ju inte alls samma sak som att... Var lättkränkt, nej. Nej, inte, nej, i alla fall inte nödvändigtvis. Nej. Och framförallt, det får man inte säga. Det får man visst, men då får du vara beredd på att folk reagerar. Och nu ska jag inte lägga ord i mun på honom. Men ibland så kan jag tycka att folk som tycker att de kommer med nya och modiga åsikter bara inte är beredda på reaktionen. För det, fair enough. Ja. Mm. Jag kan hålla med om också att det är det mest slitna begreppet, att folk är lättkränkta om man inte får säga vad som helst. Ja. Jag tycker folk säger allt möjligt hela tiden. Ja. Alltså jag tycker inte att det är helt sant. Sen att folk medvetet ganska ofta feltolkar eller väljer den liksom dåliga tolkningen, det är väl något typ av samtidsproblem. Men det är det att allt blir väldigt uppstorat idag. Alltså sån här typ Dyngbaggegalan, livrädd liksom. Alltså räcker med, alltså jävlar, för folk älskar ju där att sitta, som alltså, någon råkar säga något som, alltså ibland tycker jag att man kollar på klipp och bara, man förstår ju att det här inte är en dum person som menar illa. Nej. Kom igen liksom, och så blir hela Sverige. Men menar du att du själv är orolig att du skulle liksom se någonting som du själv... Nej, men det är inte, ibland tänker man så här, men gud, kan jag säga det här? Alltså det är nästan som att man sätter liksom syr igen sin mun ibland, för jag är också väldigt, alltså älskar att uttrycka mig och prata och ena sidan och andra sidan. Men man blir så här nästan rädd ibland och bara, shit, kan jag prata om det här? För att folk kanske feltolkar mig och så är jag typ rädd för ett drev. Mm. Och det är så här jobbigt att gå och känna och tänka så, men ja, jag vet inte. Det håller jag verkligen med om. Det här tänkte jag med typ Margot Ditz och sånt där, att det finns ju också att om vi vill så kan vi ju som land bara driva ut en människa. Så här. Jag tror inte att det är så stor risk med det han gör, för det är inte så... Alltså det är inte som att han säger, jag vet inte vad han skulle säga, alltså du vet, dra nassekortet eller något. Nej, nej. Det är ju fortfarande åsikter som sägs på min YouTube hela tiden. Så att det är inte, för mig är det inte så helt nya åsikter heller. Nej. Alltså, men jag håller ju med Jossan att det där, men å andra sidan, som så här, offentlig person, om man nu väljer som aktiv fotbollsspelare att börja podda, eller som du, som jag, så här, man blottar ut sig själv och vill bli semi-offentlig eller offentlig. Mm. Och kanske det är galen i priset man får betala. Jo, så är det ju. Alltså, det är det man lägger på altaret. Liksom. Ja. Mm. Nu är jag dåligt påläst här som programledare, men poddar du? Nej. Nej, okay. Har du poddat? Ja.
Fotbollsmorgon har du talat om. Jo. Men det här är ju tv. Men jag bara bara säga, vill bara kolla. Robin har sin egna podd, Mina vännerboken. Mm. Rätt nu. Ja, visst. Bra, jag blir lite orolig. Studios och sant. Ja, visst, ja, verkligen. Jag också. Och vi har Kick and Rush. Mm. Fotbollsmorgon. Ja, Fotbollsmorgon är absolut en podd också, så är det. Existentiell fråga, poddar du? Ja, just nu. Jag har gjort det och jag gör det nu. Nej, jag bara har jag LSD tittat? Någon egen. Varför frågar han om jag poddar? Nej, jag poddar. Nej, du är roligt just nu. Jag förstod vad du menar helt och hållet. Ja, det uppskattar. Har du någonsin funderat på att prata en egen podd? Jo, men det är ju kul liksom. Jag gillar att prata, men jag vet inte vad det skulle vara. Nej. Vi får se. Vad framtiden har att ge. Vi kör på fotbollsplan. Ja, exakt, jag kör på här. Dags att börja podda, gänget. Är den här på? Jag tänker inte på, det är ju en podd också. Ja. Men jag tänker inte som en podd. Nej. Ser det som jag gör typ inte heller det. Nej. Men det är ju det. Det är, eller, så jag, det är så jag konsumerar det. Men om du förklarar så här för någon vad fotbollsplan är, det är så här, du säger att det är en podd liksom. Ja, det är ett koncept brukar jag säga. Ja, det gillar vi. Mm. Nej, det är mycket. Konceptar du Jag gör det nu. Nej, men jag fattar vad du menar. Men jag lyssnar inte på fotbollsmorgon poddform, utan jag rör fram det på YouTube. Jag rör kameran, det jag, så, jag är mycket mer ovan vid kameran än vid mic. Så för mig är det det som jag minns det som. Att för mig är att vi livesänder på YouTube. Mm. För det är så knasigt för mig. Mm. Ah, okay. Så det är så jag, men det är en YouTube-grej tror jag svarar. Mm. Men din egen YouTube-kanal? Jo, men jag är ingen YouTube. Alltså, jag sänder ju inte. Vad händer där? Grej. Nej, jag vet, jag tog upp 2 klipp på 15 år. Okay. Jag har lagt upp en stand-up special där. Så att jag känner mig inte som att jag är så aktiv där. Nej. Men jag förstår frågan. Jag filar på ett bättre svar. Känner direkt att Dyngbaggegalan är efter mig. Nej, men det var bara, du nämnde din egen YouTube-kanal nyss bara. Så jag tänkte att du gjorde det? Överrumplad av... Ja. Du får kommentarer på din egen YouTube-kanal som är... Så ja. Ja. Men jag måste hem och sova. Vad trevligt. Du pratar om de skulle dra nass i kortet. Det är lite roligt. Det händer hela tiden på min YouTube-kanal. Ja, men jag menar... Jaha, förlåt. Nu fattar jag. Jag menar att i flödet som... dyker upp folk som drar kontroversiella åsikter av typen Frans Brors. Okay. Jag är... Du menar när du är inne på YouTube? När jag är inne på YouTube så säger de här typen av grejerna. Jag menar, det är inte som att han vänder upp och ner på jorden och säger ord som inte har sagt till den ordningen förut, med all respekt till Frans Brorsson på Cypern. Och Oscar, var han nu än befinner sig. Jag har väldigt lite fokus på Oscar. Ja, det andra änden av det där trassliga förelurat, så sitter en Oscar som vi inte känner till. Ja, som också vill öppna en syltburk. Ja. Det är också någonting jag ska släppa poddandet, men också, det här är ju inte, det här, men det går att redigera i efterhand, men vi är ju också live. Ja. Podd är ju sällan... Nej, men det går att klippa bort grejer om det skiter sig. Ja. Här går det, men om man lyssnar nu så är det ju... Då är det ju ja, då är det Dyngbaggegalan. Men, du får, ja, precis. Vi får se om det här kommer med på Dyngbaggegalan. Lägg upp oss. Röriga snacket. Vi ska alldeles strax ta och ringa upp Filip Rogic. För detta Örebro, AFC, AIK och nu Sirius-spelare. Nej, ja, han var ju Sirius-spelare, men nu då spelar han för Buriram. Buriram heter det, United. Har alltså brutit med Sirius för att flytta till Thailand och spela sin fotboll där. Avtalet är skrivet till och med den sista maj 2024. Så ser det ut. Vad har vi på Filip Rogic, Robin? Alltså fråga, ja. Du är ju AIK-are. Jo. Ja. Ja, men hade Jossan gjort honom till kvinna, då hade det tagit år innan det namnet kom till mig. Han har väl en syrra som också lirar ganska högt, ja, va? Ja, precis. Det stämmer. Ja, kanske han har. Ja, ja, men hon har varit i Eskilstuna i alla fall. Ja. Så det kanske bara skulle bli att du säger, visst är det Filippa hon heter? Felicia och Philips fru. Förlåt. Heter hon det? Vad jag har här så har vi alltså Filip Rogers fru Felicia spelar fotboll också. Ja, men jag trodde du menade att hon hette Felicia Philips fru, att det var liksom ett taget namn. Nej. För det hade varit riktigt, det bara... hade varit ord som inte sagts förut. Han kanske också har en syster som spelar fotboll. Jag kan bli chockad till poddversion. Jättevirrande. Han har en... Nej, men Petter var inne på att han har en syster som spelar fotboll. Och då sa jag, det kanske, så kanske det är, men han har i alla fall en fru som heter Felicia då. Som blir där, jag förstår. Ja, då är det för, ja, det är så jag blandat ihop det. My bad. Ja, bra. Då har vi rätt ute. Ja, nej men... spelat fotboll för till exempel AIK nu senast Sirius då. En sån här spelare som känns väldigt nyttig och uppskattad av alla och kan spela lite på alla möjliga positioner. Mm.
Det är liksom min bild av honom, även när han spelade i Örebro. Ja. Alltså, sliten knappast, men kanske gammal referens. Men man sa ju ofta det om så här, Teddy Lukic, att han var väldigt så här, användbar, anpassa sig efter nivå och funka var han än kom. Ja. Och det finns ingen typ av fotbollsspel som är under Thailands äventyr mer än en funktionell mittfältare. Liksom. Ja. Här, alltså, nu ska jag inte sänka Filip Rogic så, men det är ju inte flärden han är känd för. Nej. Och det känns som att det kanske skulle locka. Nu är det mycket fördomar jag har om sydostasiatisk fotboll, men att de tittar på svenska ligan och kanske hittar någon mer, alltså mer Albion Ademi-typen än Filip Rogic-typen. Mm. Därför blev jag väldigt glad att han får åka till Thailand och göra den grejen. Ja. Man respekterar de som väljer att sina designated players ska vara nyttiga. Ja, verkligen. Vi har pengar till två spelare här nu, och då tar vi två nyttiga. Den klubbägaren vill man ju ha. Ja, verkligen. Dock så, han är ju väldigt nyttig, men väldigt fin högerfot. Mm. Vill jag ändå ge honom också. Mm. Alltså, någon som är lite flärdfullt sådär. Och har gjort några riktigt snygga mål i sin karriär. Jimmy Durmaz, som är en ny AX-spelare också. Han har ju gått, apropå spela på olika positioner, tänker jag, Peter. Mm. Har ju gått, var ju liksom ytter, dribbler, den typen, även när han spelade landslaget. Och nu senaste typ 3-4 åren spelat sittande mittfältare. Det är det han invärvat som. Mm. Och även några matcher som mittback under Andrea Pirlo. I Karagümrük i Turkiet. Vem pratar vi om? Jag hörde inte. Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz. Nu fick vi vår Ringberg-gala. Jag tänkte att så här, han kommer nämna namnet igen. Jag kan bara nicka en lägg. Jag droppade bara så, fuck, det blev quiz. Han spelade ett siktande mittfältare. Ja, under Andrea Pirlo, satan. Nej. Vad vill du komma? Jag skulle bara säga att apropå det vi pratade om, spelare som spelar på olika positioner. Ja. Att han har också gjort en resa från ytter till sittande. Ja, men det är ganska ovanligt, känns som. Det är ju en åldersgrej, va? Jo, men vad fan, Ryan Giggs gjorde ju den också. Ja. Han spelade ju alltid typ någon slags sexa United de sista åren för att han var för långsam för att vara på kanten. Mm. Men har... Och det gäller ju Jimmy också, att passningsfoten och spelintelligensen är där. Nej, och då kan du ju liksom... Har du bara hyggligt positionsspel så kan du ju vara mer än nyttig, liksom, vad ska man säga, djupt sittande playmaker. Mm. Jag tycker det är ganska ovanligt, men konstigt nog, det känns som en rimlig övergång på något sätt. Mm. Du som Anders Svensson var väl nere på klackledare till slut, bakom målet. Du som håller på Gnaget, Josefin, hur taggad är du på Jimmy Durmaz i AIK? Jag har inte bestämt mig, men jag är mest taggad, alltså, såklart. Det är ju fan båda de två, brorsorna liksom. Ja, precis. Elias som ska vara den som är offensiv egentligen. Ja, precis. Ja. Vi får alltså, se var det landar. Man vet ju, exakt, man har inte sett någon spela på det länge. Precis. Alltså, jag var på primärträning och såg inte ett skit, så fick röka halsen. Alltså, det var ju det. Så att det. Nej, man ser inte så mycket på det. Nej. Men det är två bra fotbollsspelare, det ska bara gå bra, förhoppningsvis. Ja. Ja. Nu tror jag att vi har... Förlåt? Lite reklam. Ja. Jag tror att vi har lite reklam. Ja, exakt. Nu tror jag att vi har lite reklam. Vi tar en kort paus och så är vi alldeles strax tillbaka. Jag har nog aldrig varit så taggad på en säsong som är nu. Jag tycker väl att vi återigen bevisar att där är vi liksom bäst. Jag känner en stor tillförsikt inför säsongen. Trots att vi knappt har ett lag. Durmaz är också en klassvärvning, tycker jag. Jag förstår inte folk som garvar åt den här värvningen. Alltså. Ja, först och främst hoppas jag att det går åt helvete. Jag har lite svårt att se hur Jeremy ska funka i Hammarby. Alltså, jag sitter här och är lite stressad. Vi måste ju ha truppen satt. Vi måste ju vinna den. Ja, men om 3 veckor, då är det alltså, game on. Men för ett år sedan så satt vi typ utan tränare och lag. Ja, men exakt. Alltså, förutsättningarna i år känns guld. Bonjäveln. Djurgården är ju lite... Allsvenskans Liverpool. Har vi bullshit-knappen kvar här? Bullshit-knappen är inte ens här! Det är första avsnittet. Det är lite, alltså, vad har man för förväntningar på lagen? Ja, berätta. Fortsätt. Nej, men alltså, bra säsong. Alltså. Idag så vill vi hylla lagets största stjärna genom alla tider. Som under sin tid i klubbens historia bidragit med fler mål än någon annan. Det är en stor ära för mig att få visa vår uppskattning och föreviga detta ögonblick.
Klubbens största stjärna som burit fram laget från läktaren år efter år. Då ska vi se om vi har Filip Rogic på tråden. Välkommen till Fotbollsmorgon, Filip. Tack så mycket. Du, jag beskrev lite här tidigare. Du har nu skrivit på för Buriram United. Och till att börja med bara, var befinner du dig just nu? Nu befinner jag mig i telefonbutik. Ska jag fixa mitt internet här. De väntar på mig, så vi måste skynda oss lite. Är det svindyr uppkoppling här nu? Att det kostar dig så här 30 spänn i minuten att snacka med oss? Nej, Telenor har gratis. Så. Ja, vad bra. Hur fan planerar du egentligen för att klara dig i en telefonbutik? Det är det mest babbel i världen. Jag trodde det skulle ta 15 minuter, men nu har vi varit här en timme, så att det var tvungen att ta en paus. Och hur är Thailand så här långt, skulle du säga, Filip? Varmt. Varmt, ja. Varmt. Nej, men det är bra. Den som följer dig på Instagram har kunnat ta del av att du har varit och semestrat i jul tillsammans med din fru Felicia. Hade du någonting på gång redan innan det att ni åkte dit? Min agent har jobbat de sista månaderna, så det fanns liksom intresse och så, men du vet ju det här, tills att det ska bli konkret så kan det vara långt. Det kan vara långt ifrån, ett intresse är ju inte jättenära. Nej. Men sen när jag åkte hem så blev det konkret. Mm. Och varför föll valet på Thailand? Jag har alltid haft velat testa på Asien, värme året runt, och det kändes som att Buriram är ett lag som ett topplag som spelar asiatiska Champions League, så det kändes som att det var ett väldigt bra steg för mig. På tal om Felicia, hon valde också lämna Sverige nu i vinterfönstret, skrev på för Vålerengen. Hur kommer det bli, ett distansförhållande för er nu då? Ja, precis. Men vi är ganska vana nu, så att men såklart, det blir tufft, så vi ses inte förrän i juni. Nej. Och ni har också byggt ett stort hus i Eskilstuna. Vad är planen med det? Nu ska det stå där och vänta på er. Ja, det får stå och vänta helt enkelt. När jag reste i Thailand var man tvungen att åka till Laos och förlänga sitt visum. Behöver du hålla på med sån skit också, eller har du någon speciallösning för att du är fotbollsproffs? Jag tror klubben löser allting. Jag har inte behövt åka någonstans i alla fall, så att jag behöver nog inte tänka på något annat än att spela. Härligt. Och fixa internet. Ja, exakt. Precis. Ja, men vi följer det på Instagram, Filip. Det är därför vi har koll på dina husbyggen och olika detaljer. Vi har inte spionerat. Det är ju exakt det ni har. Ja, på ett sätt, ja. Men det är väl härligt att känna att man har en stabil liten hydda, eller liten hydda i ett stort hus. Men alltså i Sverige, såklart, kan jag tänka mig. Ja, det är alltid skönt att ha något att komma hem till. Ja, precis. Men jag har ju byggfirma, så ni får ju säga det också. Inte bara att jag har byggt ett hus, utan att de som vill bygga. Jaha, okej. Okay. Det visste jag faktiskt inte. Eller vadå, nu fattar jag inte. Vad sa du? Bygg. Är det din firma? Ja, exakt. Så, så det är därför jag byggde mitt hus. Okej. Okay. Visa vad vi kan. Nej. Men Filip, jag vet inte om du har lyssnat på programmet, men har det någon gång uppstått en situation där din fru vill få någonting byggt och du inte har behärskat det, du har inte klarat av det, så hon har ringt in en annan man och anställt honom att göra jobbet? Har det hänt en gång? Aldrig. Nej. Vilken aldrig. Man. Vilken händig karl. Ja, hon är ganska nöjd med mig, tror jag. Fan, vad skönt. Hon slipper tjata på dig. Ja. Min tjej däremot. Hon är inte nöjd. Direkt med sviken. Men det är nog mer jag som gör grejer. Hon sätter inte så mycket press på mig bara. Hon är nöjd med det hon får. Ja. Det är bra. Buriram United, fanns det olika klubbar i Thailand som var intresserade, eller var det just den klubben som var ute efter dig? Det fanns fler lag i Asien, men inte i Thailand. Okej. Okay. De får inte ha så många utländska spelare, så att nej.
De flesta lagen är ganska fyllda så här i mitten av säsongen. Så det är inte jättelätt att hitta en klubb så här när man bara får spela med tre stycken. Nu går larmet bakom också. Det händer mycket. Ja, men jag noterade, jag kollade snabbt hur ligan ser ut. Och där har ni ju 9 poängs ledning just nu. Och förutom det så har ni ju plockat in Haris Vuksic också. Den gamla slovenska supertalangen som aldrig fick att riktigt flyga i Newcastle. Och det räcker för att jag ska ha ett nytt favoritlag. Har ni fått lira ihop någonting på träningen eller hur ser det ut? Ja, vi lirade tillsammans igår på träningen, så han är en fantastisk spelare. Han spelade även i Rijeka där nu med Djurgården senast. Vi målade matchen. Det är en bra kille och en jättebra spelare. Mm. Hur är det att hantera att spela i 38 graders värme? Det var, man måste vänja sig. Min puls var väl här uppe igår hela träningen, så att man ska vänja sig med det. Men man kommer in i det fort. Mm. Otto här på redaktionen har gjort ett litet grävjobb åt dig och tagit reda på lite grejer kring området Buriram. Så jag tänker att vi ska ge dig lite info här så du vet vad du kan förvänta dig. Så du börjar med, är du intresserad av raketer? Då kommer Buriram passa dig perfekt. Varje år anordnas nämligen en stor raketfestival i området. Man skjuter helt enkelt upp hembyggda raketer upp i himlen för att välkomna regnperioden. Den 594 kvadratkilometer stora nationalparken Ta Praia finns även i provinsen. För att sätta dess storlek i perspektiv så kan vi berätta att det är mer än dubbelt så stort som den ryska staden Orenburg där Filip tillbringade en säsong. Ja. Dessutom kan vi glatt berätta att Buriram, det betyder glädjens stad på thailändska. Detta låter ju fantastiskt, eller hur? Vad säger du, Filip? Ja, tack för info. Det är ju något för din byggfirma där. Alltså med raketerna. Precis. Nej, men då får jag vara med om det snart när regnperioden sen kommer då. Tycker du om raketer, Filip? Jag tycker om raketer, men jag har ganska bra... Jag har ju en av mina bästa vänner i laget, så att han tar hand om mig. Ja, det är bra. Från Sverige. Hur skiljer sig lönen? Är det ett stort lyft eller var det mer äventyret och klimatet som lockade? Nej, det är klart att det är ett stort lyft. Annars flyttar man inte till andra sidan jorden heller. men det var en kombination av ett nytt äventyr, men också att testa på något annat. Men det är klart att det ekonomiska spelar också roll. Ja. Vad skulle du säga om de förutsättningarna som du har tagit del av hittills med träningsanläggning och allting omkring klubben? Hur ser de ut? Nej, men de är topp. De är väldigt bra, väldigt fin arena och en professionell träningsanläggning som de både har i Buriram och sen även i Bangkok. Så att det är väldigt professionellt här. Mm. Hur bor du? Har du byggt det huset också? Just nu bor jag hos min kompis i laget, men jag har fått ett hus som jag ska flytta in i. Mm. Men du har ju spelat mycket fotboll i Allsvenskan i olika klubbar, vi pratade om tidigare. Hur känns det för dig att lämna Allsvenskan? Såklart, det är blandade känslor alltid när man lämnar. Man har träffat på många fina människor, både i AIK nu och i Sirius senast. Det är klart att det är lite jobbigt att lämna, men samtidigt så ser jag fram emot att komma hit och spela. Mm. Mm. Och din avslutande säsong här i Sirius, eller hur skulle du liksom summera hela din säsong i Sirius? Jag hade ju en skada där jag har sådana där problem med länge, så den blev jag kvitt med sen på slutet av säsongen, så att jag ville ju komma igång och visa att jag lever fortfarande. Så att det var väl lite blandat och lite olika positioner, och vi sålde en del spelare på sommaren, så att det var väl bra att vi klarade kontraktet till slut. Hur bra koll har du på supportkulturen i Thailand? Hur ser det ut på läktarna?
jag har inte så bra koll på de andra lagen. Men Buriram har fantastiska supportrar. Mm. Ja, man märkt nu när jag kommit hit att de har välkomnat mig och man får direkt en skön känsla. Hur många är det som är på matchen ungefär? Det är väl typ 15-20 000 tror jag på hemmamatcherna. Okej. Okay. Ja, de hade en träningsmatch här nu för en vecka sedan. Då var det 25 000 där. Så att, det är många som följer Buriram även på bortamatcherna. Det är många som hejar på dem. Mm. Ja, spännande. Filip, du får lycka till att börja med din telefonstrulet. Och sen också med säsongen och fotbollen i Thailand. Ja, jag ber om ursäkt här. Det blev lite dålig timing så här. Det är ingen fara. Lite stressigt. Perfekt, det ska vara så här thailändskt folksång i bakgrunden. Hade du suttit i något så sterilt rum och det var helt tyst, hade du liksom, han spelar ju in det här från huset i Eskilstuna, han bara lurar oss. Precis. Ja, men tack Filip. Ja, tack för det. Tack. Hej, hej. Undrar ju honom allt gott i livet. Ja. Ja. Och framförallt internet. Ja, verkligen. Blir man inte lite av, låt säga när, så bara gör det man älskar, spela fotboll, träna, hänga och bara vara i solen och lash life. Men Josefin, det får du också. Du får sitta och vara med i konceptet fotboll. Ja, det är, jag klagar inte så, men fan vad det är. Men du vill att andra ska få ha det som du? Vad? Nej, jag bara håller på. Förlåt. Jag tänkte, alltså, finns det någon förutom det här distansförhållandet då? Det måste ju verkligen vara bökigt. Ja, fram till enda juni liksom. Ja, det är skitlänge. Men utöver det, vilken härlig sits han har att säga. Alltså. Men det jag menar, vad härligt liksom. Publik också, det är ju verkligen inte... Alltså, man kan ju verkligen... Ja, jag vet inte, Thailand är ju ljuvligt. För jag blev inte bitter att jag ville att han ska leva så. Nej, jag menade just för att du, precis som Filip, lever din dröm. Att du får lov att vara med i konceptet fotbollsmål, precis som han. Men det är en dröm. Jag är tacksam. Jag går ingenstans. Jag själv har faktiskt aldrig varit i Thailand. Så jag kan inte, inte du heller. Har du? Jag är inte sugen på att åka dit heller faktiskt. Jag håller med Robin. Det är ljuvligt. Ja. Ja. Fan vad fint. Alltså man ska undvika det allt för kommersialiserat turistiga. Mm. Det finns jävligt mycket guldkorn. Mm. Och ni skulle få välja ett land att spela fotboll i. Ponera då att ni är professionella fotbollsspelare. Mm. Var hade ni valt? Hur bra är jag? Förlåt. Hur bra du vill. Du är... Eller? Han, hur bra han är. Ja. Alltså i det här duger scenariot. Duger jag. Vad säger du? Duger jag. Om du duger. Som jag är. Ja. Nej. Ja, du beroende på vilken nivå du är på så vi ja, för det hade jag hade ju inte valt England om jag var på Thailands nivå. Då nej, känns det som att jag får... Men du hade ju inte valt Thailand om du var på Englands nivå. Nej, exakt. Men vart hade du varit om du var jävla proffs? Om jag var... Proffs. Ja. Då hade jag nog valt... Pratar vi liksom topp 100 i världen här? Säg en spelare och så bra är jag. Okej. Okay. Rogic. För då är Thailand perfekt. Du är nya Totti. Ja. Nya Totti. Då hade jag valt... Men det blir nog ändå England. Det känns som att det är världens mitt och man vill ju ändå bli... Det är en fantastisk fotbollsstad. Men jag hade kunnat tänka mig Spanien också. Ja. Ja, verkligen. Men det låter som att du väljer... Efter fotbollen, att när du är så pass bra så vill du inte gå för karriären. Men då känns det dumt att vara i Thailand. Ja, om jag är i Totti. Ja, oväntat. Alltså, jag är ändå 25. Det hade varit läckert. Jo, visst Totti, men du är kanon. Bayern München. Ah. Är det så? Varför då? München är kanonstad. Men i ditt scenario så är det inte tillräckligt bra. Nej, men jag är andra målvakt. Det är perfekt. Okej, såklart. Då är det okej. Men Bayern, jävla fint. Hela Bayern är superfint. München är en kanonstad. Du har supernära till Alperna. Det är en bra flygplats om du vill åka på semester. Ligan är jävligt bra. Tysk fotboll är fantastisk. Bayern. Intressant, men på klimatet vill du inte ha lite mer sol? Lite mer värme. Har du varit i sydcentrala Europa? Ja, jo. I och för sig, det är ju stor skillnad kanske på norra och södra Tyskland. Men jag vet inte, vill man alltid vara i 38 graders fuktig värme liksom? Ja. Nej. Ja. Alltså, att du valde ondskans lag på det där sättet, det var så jävla irriterande. Ja, men nu tänker vi att jag är nya världens bästa andra målvakt. Vem är jag? Kudicini. Navas, just det. Han är ja. 40. Han fattar. Men pengarna är bra, staden är bra, fotbollen är bra.
Jag gillar inte Bayern heller. Men om man är värd, det är ju mitt jobb. Om du är värd för att andra målvakt, då vill du ju bli utlånad. Då är du aldrig nöjd vart du än är. För då tänker du, jag är ju värd för att andra målvakt. Jag borde vara första målvakt. Nej, jag är ju så nöjd med det. Okay. Det är ju min dröm i fotbollskarriär, att inte vara betydande överhuvudtaget. Ah, knappt vara spela. Ja. Okay. Men väljer du samma då om du skulle vara supporter? Alltså så att det är nice att vara... Alltså, förstår ni? Man vill alltså, leva vilket land i man helst är supporter i? Ja, det är inte Thailand. Nej. Tyskland igen. Tyskland. Ja. Mm. Ja, det är ju bra tryck på läktarna. Ja. Så att det är klart att supporterklubb. Men varför du blev extra upprörd här, för att förtydliga, är ju också att du håller på Dortmund. Ja, men och det är något så weird med Bayern också. För att det är som du vet, när man är bowlingproffs. Jag har alltid tänkt på det. De kan ju bara misslyckas. Strike är liksom check i rutan. Jag klarar det. Och varje gång du missar en kägla så blir mamma besviken. Ja. Så är det ju lia i Bayern. Vinn alla matcher. Annars avföljer din syrra dig på Instagram. Ja. Men som andamålvakt så får man sällan den typen av skit. Jag har tänkt på allting, Robin. Du kan inte knäcka mig på den här. Jag minns när jag var liten och Del Piero satt på bänken. Och jag var ändå så här, ville bli fotbollsproffs. Och tänkte så här, fy fan vad deppigt att sitta på bänken. Och då var Del Piero ändå lite äldre. Mm. Så sa min mamma så här, men det är väl helt fantastiskt. Han sitter på bänken och får jättemycket pengar och behöver liksom inte göra någonting. Mm. Och då blev jag så här, ja, det är fan sant. Gud vad nice. Och skallig ner mentaliteten. Ja, precis. Andra målvakt är perfekt. Ja, var skulle ni helst vara bitter på bänken? Thailand. Vad väljer du, Sven? Om du skulle liksom var, vilket land vill du? Men jag älskar ju England. Alltså att vara där och, alltså jag har sett fotboll i England förr och det är så jävla härligt. Jag älskar England, London. Ja, och då är det Arsenal vi hamnar. Men ja, verkligen. Vill du vara en central mittfältare då? Eller vill jag vill du vara spela med Saka. Mardrömmen är väl så här, vara rotationsspelare i Tromsö eller något sånt här. Alltså du måste ändå liksom prestera, men du är liksom uppe så nära Nordpolen du kan komma och allting är tråkigt. Ja, det låter faktiskt som ett helvete. Ja. Du har inget, eftersom du är rotationsspelare kan du inte heller spela tillräckligt länge för att imponera på någon och ta dig därifrån. Nej, utan du är bara fast i ditt 4-årskontrakt och harva. Jag tror jag får Braga. Ja, intressant. Portugal är nice. Och det är så uppenbart skyltfönster också. Alla som gillar jag tror du menar som mitt exempel med Tromsö. Vad är den sämsta plats? Nej, men Portugal, alltså, om jag ska göra utlandsäventyr, då ska jag väldigt gärna hamna i Portugal. Ett kanonland. Och det är alltså direkt tjong ut till de bästa lagen. Alla gör liksom en bra säsong. Men du får ju bara välja en klubb ju. Så språngbrädan är ju irrelevant här. För jag tänker att så här, om du bara får välja en klubb... Nu måste du liksom bestämma dig. Ja, för du spelar. Då blir det väl Dortmund antagligen. Det är det som är problemet. Okej, men då får vi fortsätta på det resonemang om Braga. Det var roligare, för jag vill höra vart det skulle komma. Nej, men om jag skulle designa en karriär... Då skulle jag nog vara först. Jag skulle nog ändå vara i Norge. Okej, nu blir Robins Wikipedia-sida. Hur har det gått? Jag skulle ställa färre pixlar än framför som en bild. Det var ett block. Jag skulle redigera honom som kvinna och lägga in det som hans Wikipedia-bild. Ja! Alltså, ja, jag måste göra det för programmet. Det med bra kul. Pixlar. Och i min bröstkorg ser man en liten hund i en kaffekopp. Ja, men Norge, också att man har lite stories därifrån. Det är jättebra. Till Braga. Du börjar i Norge. Norge. Okay. Tromsö, Braga, Dortmund. Och sen så en Kagawa i United. Och sen rundar jag av i kryptovärlden. Jag lägger av i 32. Bra. För mitt i säsong. Men det är helt finns för. Det finns väl ett gäng kryptosponsrade klubbar säkert. Så att säkert, jag vill hitta någon bra klubb där. Nej, vi lirar fotboll. Nej, men det finns ju, jag tror tyvärr att det är hockey, men det finns en arena i Danmark som heter Bitcoin Arena. Nej, jo. Så det är ju bara liksom... Och det är som Peter Käck som lirade hockey i England, va? Så jag avrundar min hockeykarriär i Danmark i Bitcoin Arena. Men det är det bara för att det är Kagawa som gick till United? Nej, jag kommer att tänka på att man kan ju fortfarande bli en king i Dortmund och ändå göra en avstickare till England, som Henke Larsson liksom. Mm. Ändå där och ha varit i England och få uppleva det. Men min björnparten av min karriär... Nobby Sahin hade väl en sån vända också i Real Liverpool innan han kom tillbaka? Just. Tråkigt är ju att det är klubbar som vi svenskar kanske inte följer så noga. Så du skulle ju vara i skymundan i Norge, i Portugal... Då kan jag ändå bedriva en kontroversiell podd med sidan om det. Jag får säga mina åsikter. Ni tänker så lika. Kamp om syret här. Prenumerera på min YouTube-kanal. Snälla, jag är uppe i två klick nu. På 7
sju år. Men i era karriärer, om ni verkligen fick designa, för man vill ju uppleva liksom många delar. Mm. Men samtidigt bli legend någonstans. Det tycker jag verkar fett. Som du sa, Totti-grejen. Mm. Alltså, precis. Vill man inte heller, det ska jag inte säga. Men alltså, jag kan verkligen tänka mig att vara lite vagabondig, men att uppnå någon typ av kultstatus. Mm. Alltså, det här, kultstatus? Nej, men alltså, en spelare som kanske inte... Men så här, också gammal referens, men Schärtenauden i Djurgården. Han kom in, dansade verkligen en sommar, var kanon, och sen försvann han igen. Ja, alltså, verkligen avtryck på... ja, exakt, på kort tid. Alltså, så här, komma in i... Alltså, säg då att jag skulle liksom gå till Manchester City, ta ett rött kort i min debut, avgöra Champions League-finalen och sen bara pysa. Mm. Alltså att det blir rockstatus, alltså rockstjärne, ja, legendar. Liksom, kommer du ihåg Petter Landén, den helt vansinnigt usla vänsterbacken som lyckades på något otroligt sätt avgöra Champions League-finalen. Helt sjukt. Ja, det är kittlar som fan. Men dels vill man ju också ha en så här allbäckst landslagskarriär. Att man är bättre i landslaget än i klubblaget. Det vore ju nice. Det tycker jag är sorgligt. Ja. Skulle du tacka nej till landslaget? Det är coolt. Det är coolare. Ja, det är coolt. Okej, men det är väldigt olika karriärer. Du är ju liksom en rimlig karriär, framgångsrik i landslaget. Du vill bli stjärten Auden. Du har någon stök i vänsterback, det är som rött kort. Aldrig spelat landslaget. Så, nej, precis. Ja, men jag blir uppkallad, men när Janne ringer mig så sitter jag med den här Carl Johan de Geer skända flaggan i bakgrunden och säger: Janne, du vet vad jag kommer svara på den här frågan. Men först klågrupp. Först klågrupp. På Wikipedia-sidan. Ja. Och så rundar jag av där med att bara vara förbannad på att jag har så dåliga medspelare. Ja. Men vad vill du göra? Nej, men det här med att avgöra något är ju mäktigt. Alltså man räddar ju gärna en avgörande straff eller något. Mm. Keeper. Ja, alltså så här, ja, det var det jag började tänka på. Mm. Bara. Ja. Och om man då vill vara andra keeper så kan man ju hoppa in i kanske en straffläggning i ett mästerskap. Mm. Köra en, var det Sillesen eller Tim Krull? Ja. Jag håller med det första exemplet. Ja, Costa Rica, precis. Hoppa in i, spela inte i matchen, hoppa in i straffläggningen och tar laget vidare. Men mitt nuvarande mål är ju att bli maskot i Arsenal. Alltså typ som AIK har sin... alltså Gunnarsaurus. Ja, som AIK har sin liksom råtta som går runt och är gullig. Så vill jag hoppa i någon direkt också. Alltså på riktigt att bli anställd där och gå runt och krama Gunner-fans och... få komma nära Saka och så. Vi på Expressen har ju den här getingdräkten ifall du vill komma på en kort power och bara för att känna hur det är. Ja, i och för sig. Jag har en riktigt skit i pingvin. Nej, men fy fan, vilken dröm alltså. Ja, verkligen. Ja. Men det är en perfekt avrundning. Ja, alltså, för du kan ju få båda om du vill. Här får du ju välja. Men jag får komma väldigt nära inpå ens liksom, alltså ändå. Och man blir maskot. Ja, men alltså, jag tänk, det hade varit jävligt mäktigt om så här, Arshavin går in sen och tar på sig dräkten och är det i 2 år. Mm. För barnen. Ja. Vilken king. Det hade folk kommit ihåg. Jag tror att du vill bli ihågkommen. Tror du det? Nej, jag har ingen minne av det. Men om vi tänker tillbaka på mig lite där. Tänk vad härligt reportage från arenan när jag sitter i min dräkt och tar av mig huvudet. Mm. Och ni får verkligen fotbollsmålen för första inblicken då, tänker jag. Är det lite Masked Singer känns det också? Vi är med i Gunnarsaurus, vi får gå och gissa ett år. Barnen gråter. Hon har deltagit i ett koncept en gång, satan. Man kan tro att det är podd, men det är inte riktigt. Hon är inte rädd för någonting, förutom dyngbaggegalen. Livrädd. Och Gunnarsaurus är... Felix Hagen jublar. Det är min dröm. Vänta bara, en vacker dag står jag där. Där måste vi. Det är en häftig. Ja. Jag ser också, jag ska Wikipedia-sidan då att det är liksom det står känd för straffräddning i typ så FA-cupfinal för Arsenal och sen att kliva in i alltså bli maskot. Alltså no complete signing Josephine Karl står det med Gunnar Solstedten så här på tung också. Men ni tänker ju orealistiskt. Ni tänker ju att det här alltså att jag måste vara någon fotbollsspelare innan. Jag tänker på riktigt nu. Ja. Okej. Att det här är en liten sån ansökningsvideo. Ja, precis. Till London. Men det är, jag vet att Offside har gjort ett reportage om det, men det är väl liksom en person. Det är inte så att man gör ett gästspel som maskoten, vad jag förstår. Jag vet inte, det är nog en person. Det brukar väl vara... Jag tänker vad spelar för roll vem som är där under egentligen? Det är fan ingen som vet. Ja, men det är, jag vet inte, jag tänker bara att så här stora organisationer och det är så viktigt, typ liksom... Alltså maskoten är så pass viktig som bild, alltså att du inte vill ha som på Disney World att det är så här knarkande 19-åringar som springer runt som Janne Långben. För att det kan lätt bli fel. Men såklart. Så där rökte vi och sånt. Men jag hade inte planerat att vara nerknarkad om jag skulle få den rollen. Jag har inte sagt detta. Nu känns det som att ni drevar mot mig.
Ja, precis. Ja. Men det hade ju, om du hade tagit det dit på riktigt, hade det varit mer oerhört. Det känns som en dopptejpeproduktion. Vi måste fundera på hur vi ska... Ni tycker att jag är naiv nu. Och det, nej, men... nej! Vi måste fundera på vägen dit. Vi däremot som vill vinna Champions League. Jag vill avgöra finalen. Du drömmer för stort, Jossan. Tänk inte mer Dortmund och United. Ja, men vi får se. Time will tell. Det här måste ske. Om inte, skulle du alltså, är det Arsenal eller inget? Eller skulle du, om liksom Östersund hör av sig och säger, du får vara våran, vad kan de ha? Östersund. Bankgris. Du är luftfakturan, Jossan. Nej, alltså det är inte liksom själva maskotgrejen jag är desperat över. Nej. Det är det ju inte. Du kramar Arsenal, hela den... Jag var i atmosfären. Och jag tror att den enda liksom sättet för mig att komma in i atmosfären är väl att... Något sånt då. Fattar ni? Nej, såklart. Eller jag vet inte vad jag säger. Men jag bara säger. Ja, eller jag vet inte. Jag vill bara skulle du liksom, med tanke på det du gör nu, skulle du liksom inte kunna jobba med deras content creating egentligen? Inte den rakare väg in än maskotgigget? Jo, alltså jag märker ju om jag taggar spelare och sånt där, då får man ju respons ganska snabbt. Så det är väl i så fall genom spelarna som man kan ta sig in och fråga. Ja. Jag har ju sett när du har varit med tidigare när jag pratade om att du får ju kontakt med spelare ibland. Ja. Alltså, du borde ju vara högavlönad för det där. För det är ju, alltså man vill ju verkligen... Jag har försökt tusentals gånger. Jag har ju inte alls rätta knycket. Väldigt tydligt. Jag har gjort det på pingvinkostymen när jag kontaktade dem. Det är steget. Ingen pingvinkostym. Robin, ska jag tacka av dig nu? Ja, tack för de här åren. Ska jag tacka av dig? Oj, oj, oj. Wow. Vad fort det där är. Men vad högupplöst han är. Alltså verkligen, den där ska in. Wow, ja. Just det. Hade man satt den, nej, om det inte hade varit MFF-emblemet, namnet? Alltså svårt. Nu när vi precis har pratat med honom, kanske. Ja. Innan dess, tvek. Mm. Men ändå, den är svår, ja. Mm. Ja, nej men vi ska tacka av dig för idag, Robin. Det var jävligt kul. Tack. Det var min första, vad är det dag? Torsdag. Din första roliga dag i fotbollsplanen. Vad trevligt det kan vara. Sådär mörker. Ja, och vi ska ta en kort paus. Vi ska kolla på en trailer inför Quizareta-finalen som släpps nu om 14 minuter. Och sen kommer myggan, så ska vi prata lite olika speltips. Vi är strax tillbaka. Första gången under vad ska man säga, slutspelet och gruppspelet så känner vi oss faktiskt lite underlägsna. Det var ju en månad förberedelse inför eventuella frågor om VM-slutspelet här. Just det. Egentligen. Så. Just det. Ja, vissa dagar var det ju, publicerade ingenting, kunde jorden, ringde av telefonen, sa att nu behöver jag koncentrera mig på mitt. När vi då har tittat på matcherna har vi noterat en sak, och det är att Noah Bachner tenderar att bli otroligt nervös under matcherna. Ska han mentalt få problem så löser han det bäst själv. Den ser ut så här. Då är det här alltså FC Barcelonas startelva och söker mittfältare och anfallare och mål. Aj, aj, aj! Vi har dragit... Men vi är besvikna på att vi hade fel. Det vi har plockat fram nu till finalen då är målskyttar i VM-finaler för herrar. Hur många mål gjorde Mbappé och Messi tillsammans i VM 2022? Alltså det är ju en avspänning. Förstår du? Jag är glad att jag sitter här och inte där. Alltså, nu är jag nervös. Ja. Det är väl bra, samtidigt. Ja, och nu har vi plockat in myggan, och vi har ju en liten bumper också, eller hur? Ja, det är så härligt. Ja, så den måste vi kolla på, för den är underbar. Jag känner att den kanske inte var förberedd, så att det är bara den kan lära om det, för den är mysig. Ja, jättemysig. Så såg den ut. Nu har inte ni ser den här då. Ja, men jag kör kika på datorn. Glädde lite. Ja. Det är mygga som åker in i ett Gameboy. Det finns ingen. Ja. Jag gillar Game, alltså jag är gammal gamer, så att jag köper det. Och fin typsnitt och allting. Ja. Men det är bara en sån där omslagsbild. Ska jag kunna vara med på någon gång. Ja. Det är väl 120 avsnitt nu. Jag har aldrig varit med på någon. Okej. Okay. Ja. Någon gång händer det. Ja, det är en liten pik till redaktionen. Ja, kanske det. Den som väntar på något gott. Och... Precis. Ja. Även, Sveriges bästa spelexpert, Myggan, är på plats för att leverera dagens bästa spel nu då. Och detta tillsammans med Oddset, en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Det är åldersgräns 18 år, och har du problem med spel så finns stödlinjen.se.
Och så här ser trippen ut då, Myggan, du får berätta. Ja, Villarreal möter Real Madrid som har kommit hem ifrån Qatar, vad var det? Saudiarabien? Ja, Saudiarabien, ja, precis. Var det, ja. Med lite mer skador och behöver ju skärpa till sig i ligan också. Så att, det känns som att de har mycket manfall ikväll och jag tycker att Villarreal kvalificerar sig så att då gäller det även då det blir straffläggning och förlängning. Vi pratar Copa del Rey här. Precis, ja. Sorry. Så det tycker jag var ett fint odds. Så det är lite av en chansning. Manchester City tror jag däremot cementerar Tottenham idag. Jag tror det kan bli 4-1. Så att det känns som ett bra spel och odds lite grann. Och sen har vi Lazio Bologna där jag tänkte säga Mitrovic är borta i Bologna. Det är inte Mitrovic han heter. Arnautovic. Tack jättemycket. Det var det slaviska namnen. Är borta fortfarande och även deras andra anfallare är borta. Så jag tänker att Lazio vinner. De vill gå vidare i kuppen. Det är deras första omgång de går in i. Det är Coppa dell'Italia eller Coppa Italia. Ja, exakt. Ja. 7.33. Precis. Klassiska lunchdealen. Nu hör jag att det är dyrare på ICA. Så 15 spänn kanske ni får lägga för att komma upp i lunchen. De har faktiskt höjt igen på ICA. Ja, det är så. Ja, det är så. Ja, nej, men jag tror det kan vara en trevlig liten tv-peng att sitta och titta på matcherna ikväll. Ja. Petter, vad tror du om City? Nej, jag tycker mycket kan komma med väldigt vettiga argument på både Villarreal och Lazio. Jag kan se ett scenario där Hugo Lloris efter självmålet mot United och att samtliga Tottenham-supportrar tycker att nu är det dags att gå vidare. Att han spikar igen. Det är en film jag har sett lite för många gånger. Att City är dominanta men inte för hål på Spurs. Jag tror att City kan vinna, men jag tror över 2,5 är tufft. Jag tror att du spänner bågen. Dock City-vinst gav ju väldigt lite i odds för oss som ja, jag jobbar förstår lunch, det. Lunchpengar. Jag förstår att, det. Men det är inte dags för dem att bara brassa på nu då? Ja. Jo, absolut. jag säger inte emot jag det, den punkten. Det, men jag, som sagt, jag har sett den här filmen förr. Jag vet hur den slutar. Ja. Nej, jag hör dig. Men det är väl också Haaland har gått mållös. Tre raka. Det blir nog för en rekord. Om han inte gör det ikväll. Precis. För honom. Och jag tror att han borde skapa till sig. De Bruyne ska lira. Han var borta i tisdags, hörde jag. På någon personlig någonting. Så att det är väl så jag tänker lite grann. Och sen tycker jag att Tottenham liksom Conte försöker ju typ få bort sig själv på något sätt. Alltså, ja. Prata bara det är ju om så han jobbar. Ja, precis. Så att det här kan vara ett bra tillfälle. Nej, men du kan mycket väl ha rätt. Och Tottenham, jag känner också att det är antingen eller. Att antingen så tvålar de till dem rejält eller så torskar de 0-1 straff i åt det andra. Vi som spelar mycket, det är kul med City jag märker till att de släpper in ett mål. Du blir alltid ett till väldigt fort, alltså inom några minuter. Liverpool mötte er för år sedan. Det var samma sak. Så nu i helgen tänkte jag på att det är Crystal Palace. Det är några gånger det har hänt. Ja, verkligen. Det är roligt. De vet inte vad de ska göra. När Real Madrid-matchen. Det går på... Ja. Jag tycker det är lite kul också med Villarreal där, för som du säger, Real Madrid har lite problem just nu känns det som. Och då torskade ju ett klassikot där i Supercupfinalen. Sen vet man inte hur mycket de bryr sig om den. Det var ju ett stort jippo i Saudiarabien. Men Barcelona var ju ganska överlägsna i den matchen, får man säga. Det känns som de inte brydde sig fel ord, för de bryr sig självklart. Men de känns som de blir ur form sig igen och släpper in mål i varje match. Ja. Och jag tycker Villarreal, liksom, de slog de 2-1 för 10 dagar sedan. Så jag tror de kan göra samma sak igen. Men som sagt, lite av en chansning. Jag tycker det är svårt med de här kupperna och sen ligaspelet. Hur viktigt är det för dem? Ja. Så det är lite svår vecka. Ja. Så ser den ut i alla fall. Myggans trippel. Ni kan rygga den via dob.one/oddset. Eller för er som tittar så skickar Kalle upp bilden där. Och då har ni QR-koden uppe i högra hörnet. Och där hittar ni också till spelet. Och som sagt, Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år och har du problem med spelandet så finns stödlinjen.se. Ja, det blir fint. Och följa, det är alltid kul att ha lite fotboll att titta på ikväll. Mycket matcher. Framförallt, alltså Hålands måltorka också. Måltorka, då har vi ju snackat vid 3 matcher typ bättre. Ja. Men det är ju en torka, det är en rejäl torka för Håland. Ja, för han så är det ju verkligen det. Ja, precis. Alltså, ja. Och det värsta är om det fortsätter nu, så han har ju precis poserat på omslaget för British GQ. Och då vet man ju att det här kommer plockas upp av Englands dyngbaggegalan och göras rejält lustigt över. Så han gör bäst i att näta. Ja, precis. Spännande. Ja, men... Ganska bra. Men ja, det var dagens fotbollsmorgon.
Tack. Ja, det var väldigt kul. Ja, tack för idag. Tack för idag. Kort, ja. men intensivt. Kort och gott. Ja, precis. Ja, men jag tänker, Myggan, du kommer ut och levererar nästa gång. Ja, det är verkligen. Det är koncentrerat. 120 avsnitt. Löser vi omslagsbilden, redaktionen? Ja, faktiskt. Kalle Nicke i alla fall. Får vi se vad som händer. Och som sagt, jag påminner igen. Quizaleta-finalen, den släpps nu om 6 minuter. Det är alltså Noah Bachner och Rickard Henriksson som ställs mot Axel Olsson och Gustav Karlsson. De är kommentatorer på Viaplay. Det är kunniga herrar vi har att göra med och ganska nördiga herrar. Så att ni såg en liten trailer där tidigare. Jag rekommenderar att kika på den. Vem är regerande mästare? Det är Joakim Lundberg och Robin Bylund. Som en del av LFC-podden. De Bylund som är ju Liverpool-supporternas härskare. Man har inte fel om man säger så. Nej. Det är väl ungefär. Han tar över Twitter varje match. Ja. Jag mutar alltid honom i slutet på säsong. Gör du det? Ja, okay. För att jag inte orkar när det ska dra ihop sig. Och sen får han unmute till premiären då? Ja, men alltså när det är över sen, ja. Då kan jag unmuta och så tar jag honom. Men sen när det ska avgöras, in och tysta. Nej, men han är också väldigt kunnig och de gjorde bra säsong 2, men de vann inte en enda match i gruppspelet tror jag. Mm. Så att, det var, de regerande mästarna föll väldigt platt den här säsongen. Så det är 2 helt nya lag som ställs mot varandra i finalen faktiskt, vilket är väldigt roligt. Ja, men som sagt, tack för idag. Tack. Välkomna tillbaka och vi är tillbaka igen som vanligt imorgon fredag. Då sitter Jesper Hoffman i den här stolen. Då har vi Robin tillbaka och så har vi Fabbe. Och det ryktas även om att Robin ska presentera en liten lista. Så att missa inte det. Fotbollsmorgon imorgon 07.00. Tack för idag. Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.